Hallo? Mikrofonen tendra? Det hon. Gåan dagen, nu klockan 1, så vi får börja. Vi har bara höll i uttryckja minuter. Så välkomna stort att det här så nekv. Vekna, jeg heter Katle Henstøtter, jeg faglig skriver i etiska ranen, og vekna etiska raje, og sjukra røkta etiska raje, og sifrøynevntene for felene første sifrøyngar vil jeg bjøre hjertelig velkommen til hesa rastøvne om ræfestinger av allmenn helsetilboven. Vi har trutja timer framme for jokken, vi 5 fyrløstron og 1 palbors funte. Her vil en pausa, en kaffestekker, og ta over kaffe og te av 80 langt. Ok, men kaffe og te vil eisen jeg få i pausene. Rastøvnen vil opptidgen og strømt, så vi det til. Og åren den aller første fyrløstron, for jeg bare beint at jeg var året hvor jeg er til formannen og i etskaranen Bergur Debes Johansen. Och Lucas säger att det har varit två höve för spårningen. Allt det kan vara tog till att han den första fyrläsarhaldaren som Kjell Møller Petersen och så att han pallborsfunden till ändan. Så hvis det sitter vid spårningen så går jag inte att lycka till ta. Tack. En av standene jeg sørger så mange, het her lengt ut i det som vi hadde drømt om. Jeg kan si at det kun her er ataste rettje, eller at stålar er ved her vi skilt, så øttest ikke fyrtøy. Og her eisne møller ikke at jeg kan bare penn og blokk hvis dere vil skrive. Gå til død, hjertelig velkommen til hesa rastevne. Ræfesting og i allmennon helsetilbån hever framme og i allmennon høpe avur, eisne politisk. Håas vi kunne være samt om at felags tilfengt gjennom samfellet eira være rattvurs bort, så straks verre å finne ut av hvordan en rattvurs handfæring av tøtningarmiklon, men avmarskavon tilfengt ser ut. Tilfengt til helsetilbån i tøtningarmiklon til at liv og hälsa avkjørende for en enstaka, og det avværende. Og så tilfengt av marska, til nøkten av peninge, starsfølge, utgjør og sånnsjaplåsen, røkka bæra et visst. Det en avbjøring om Atlanheim, tørveren av helsetjenesten større enn tilfengt. Tøyer nøyot at ræfesta kvæt og til kvønn leter vi til. At oppræfesta omkran innebär at nye ræfesta omkran annan. Og at det som kommer at ræfesting ikke kan omgengast. Ræfest verer det og daglige av sjukrehusen og øren allmennon stånden, eisne om en iverskipa hvor ræfesting lastor laktor eller ikke. Underheite av hese stevne kvært ratt og rattvurst gjerra. Hette tidsi ur mentnar Atlant 4 sjukhusverk fyrja, her fagfolk har gjort verst vi tropeleganar ræfesta. En vante vi ræfesta utan at hava iverskipajar leireklur 4 ræfesting at adgångten til okkara felags avmarska tilfengt vil stort av tilvilt, egenvilt, etla øron vidskifton som kunne føre til et åratvurst urslit. Ta og ræfesting fyrir fram av en åskipajan og åskjønnligan hot vante fire at han sterskaste fær og han veikaste stender etter. Det hever til altså en tøtning, ikke bare at heva greier leireklur for ræfesting, men eisne at tilgångten at ræfesta grei og skjønnlig. Tjøknorskikkene avgjørende, hvordan vi byter okra felags tilfengt. Det var største tøtning for at vi kunne mete om først ræfesting rattvis, og lever opp til de videre og de krøv vid annars skjeta en demokratisk velfyrir samfunn. Det må være mulig til øtlund borgeren
er få innlitt ui kvui ræfest verur som verur og hverje vire litja under. Hendan rådstevnan skjelja lagt til rattes for å sette sjåneikna og at her avbjørngar som teg og skulle teka iverskipa i ræfestingar avgjerer innan helse og allmänna tjenester standa vi daglige. Av skronni hava vi fagfolk som har imson hot hava uttala seg i allmänna rumen om tørven av ræfesting av helse og tilbåen. Hjertelig takk for det, at tid vil det teka lot, rås til tikkun. Det råkere vån er at rådstevnan kan vise at tutningen av er meta at menna orsaka iverskipa leirekler 4 hvordan råkere allmenne helsetilbå kunne ræfestast og at byrsta under tjekk om hverje etisk vire og normer slukar leirekler kunne bytjast av. Dess minne vid hugsa og seta år og etisk vire og normer tess minne vir avtøy og i rønt og vere. Så vekna etiska røye, hjertelig velkommen, kommer rådstevne. Til den første forelæsning har vi fået fornemt besøg fra Danmark af Kjeld Møller Pedersen. Han er professor i sundhedsøkonom på Aarhus og Odense Universiteter og har lige fortalt mig, at han har beskæftiget sig med prioriteringer i sundhedsvæsenet hele sit arbejdsliv. Så velkommen, Kjeld. Jeg har lyd på her. Ja, tak for invitationen og til at tale om et emne, som lige ved antydet har optaget mig i mange år. Og jeg kommer lidt tilbage til, hvad jeg har beskæftiget mig med. Og jeg skal jo føre ind i den danske debat og hvad der er sket, og har så også her skrevet et par andre lande, og i invitationen af programoversigten her, der var afsløring, så det er Norge og England, som jeg tager med. Det er bare lige for at sætte de her ting i perspektiv. Hvis vi ser sådan på, hvad der er skrevet omkring prioritering i Danmark, der har det etiske råd i Danmark sådan set ført an med en rimelig god rapport i 1995, en halvgod, eller halvdårlig, vil jeg sige, 2013, og så en supergod i 2019. Og det er sådan set det centrale. Så har jeg så også selv været relativt aktiv i debatten. Jeg har skrevet med det her ting siden begyndelsen af 80'erne og var med til sidst i 80'erne og stiftede Dansk Selskab for Medicinsk Prioritering, hvor vi bragte politikere, klinikere og økonomer sammen og diskuterer nogle af de her ting. Og så skrev jeg en lille bog her i 2018, samlede op på, hvad der var sket og pegede frem. Og så har jeg så her i forbindelse med nogle vigtige ændringer, der er sket i prioriteringsdebatten i Danmark, skrevet et par artikler. Men til sagen, hvad er prioritering? Og jeg vil lige starte med, hvad det ikke er, fordi det er normalt noget, der er omgæret sådan en vis skyhed og så videre. Og det er ikke, at der er nogen, der ikke skal have en behandling. Altså i vores sundhedsvæsen, der behandler vi alle, bare ikke altid med det bedste. Og det er sådan set det helt centrale, så det er det væsentlige. Og selve prioritering, hvad drejer det sig om? Jamen det drejer sig om, hvilke behandlingstilbud, der fremrettet skal stilles til rådighed for befolkningen. Det kan også være, når vi går ned til sygehusstrukturer, og det kan være mange andre ting, men det er primært i behandlingsmæssig henseende. Og det man jo altid forholder sig til ved prioritering, det er i al sin rørende enkelhed mindst 2 alternativer. Det er det nye i forhold til det, vi har, eller rettere det, vi måske ikke har. Og så skal vi træffe et valg. Og så er det så, og det kommer jeg lidt tilbage til, det er jo i virkeligheden det, som skurer i nogens ører. Det er jo, at det allerbedste kan samtidig være for dyrt, hvor prisen ikke står i et rimeligt forhold til effekten. Og det kommer jeg tilbage til nogle eksempler på. Men jeg holder lige fast ved det, jeg startede med. Alle bliver behandlet, men ikke altid med det bedste. Det er sådan set noget helt centralt. Og vi har også her set, hvor er det for, vi prioriterer. Hvis nu det var en markedsøkonomi, og jeg er økonom af træning, så vil vi sige, at det ordner udbud og efterspørgsel. Sådan er det bare ikke i sundhedsvæsenet. Der har vi ikke et velfungerende marked, der kan ordne det. Og derfor i en vis forstand, så er prioritering faktisk lige med politisk ressourceallokering.
hvad skal vi bruge pengene til imellem forskellige sektorer inden for sundhedsvæsenet, hvad skal vi bruge for det inden for sundhedsvæsenet. Og derfor er der i en vis forstand altid blevet prioriteret, det er ikke noget nyt. Det nye det er, når vi tør at tale om det, og når vi etablerer faste processer for, hvordan det kan gribes an. Og grunden til, at vi så tager fat på det, det er ønskerne og mulighederne, de har til enhver tid oversteget ressourcerne. Altså det er for mig så basalt, at jeg samtidig glemmer det. Men det er netop, når det er tilfældet, så er det, vi skal vælge. Og så er det er lige med at have prioritering. Og derfor er ingredienserne ved prioritering, jamen det er jo i virkeligheden de muligheder, der er behandlingsmæssigt, og evidensen. Og evidensen er også vigtig, fordi det virker det, er det veldokumenteret. Det er den ene del. Og så har vi 2 begrænsninger. Vi har ressourcer i bred forstand, men i snæver forstand er det penge. Og så har vi så i de sidste måske 20-25 år også set, at der er begrænsninger med hensyn til etik. Så det er også en væsentlig del, som skal medtænkes. Og så skal vi selvfølgelig have, hvordan der træffes beslutninger, hvordan skal tingene sammenvejes. Og som sagt, punkterne 1 og 2, mulighederne og de økonomiske begrænsninger, det er universelt. Jeg kender ikke et sundhedsvæsen, hvor det ikke er tilfældet. 3, det breder med det etikken, breder problemstillingerne ud og så videre. Så det er også noget væsentligt. Og så, som vi vil lige se, så er der kommet i de senere år, sidste 20 år, er der kommet et hjælperedskab, det hedder økonomisk evaluering, omkostningseffektanalyse, som bruges i rigtig mange lande, og som vi også bruger i Danmark. Og det er et hjælperedskab. Det er jo ikke det, der træffer beslutningerne, men det er jo et hjælperedskab til at træffe beslutningerne. Hvis vi sådan lige ser på det her, og det er en anden måde at se på grundproblemstillingen, det er selvfølgelig, at vi har nogle ting, det vi kan, og det er sådan set væsentligt. Så er der så nogle ting, som vi siger, det vil vi ikke røre ved. Havde det nu her været for nogle år siden i USA, jeg kan faktisk ikke huske, om Trump har lavet det, men under Bush, der indførte man faktisk en regel, der sagde, at der må det ikke forskes i og bruges stamcelleforskning. Og det er jo en væsentlig del i moderne lægevidenskab, at vi gør det. Men der er så nogen, der har valgt det fra, og det afhænger af, hvor man er hen i verden. Her i Færøerne har I også valgt nogle ting fra omkring abort, som hvis vi tog i forhold til Danmark. Men for mig at se, at det jo så noget, der indskrænker det. Og derfor bør mængden jo væsentligt mindre end kan. Og så er det næste, hvad er det så? Har vi penge til det? Hvad vil vi i sådan en sammenhæng her? Og det betyder sådan set, at overordnet, så kan man skelne imellem 2 former for prioritering, hvor det er etisk, hvor vi ikke drager økonomien ind i det. Det synes jeg faktisk er ikke særlig interessant. Det er ikke irrelevant, men vi skal have ressourcer med, og så skal vi have det afstemt på forskellig vis. Og derfor er den her figur faktisk for mig ret væsentlig at forstå. Og hvad der er endnu værre, det er jo i virkeligheden, at det gule felt, hvad vi kan, udvikles jo hele tiden. Og derfor er der hele tiden nogle ting, der banker på, som vi skal forholde os til. Så har jeg lavet sådan et lille eksempel, som viser sig lige et øjeblik i næste slide, ikke at være et fiktivt eksempel. Vi har fået en ny type af medicin. Det kan være et behandlingsmæssigt fremskridt. Det er ikke særlig godt dokumenteret, og så videre. Og på nogle områder var dokumentation fraværende. Og det ville koste 5 millioner kroner per patient. Relativt mange penge, selv i dansk sundhedsvæsen. Og så er det, vi ikke får med, og det er så her, hvor økonomen kommer op i mig. Det er så det, vi siger offeromkostningerne, fordi hvis så vi skal indføre det her, og budgettet er givet, og der bare ikke kommer som manna fra himmel, så er der jo noget, der skal væk. Så det kunne være, i mit fiktive eksempel, jamen så trækker vi noget ud fra ambulanceberedskabet, en lægebil, som cirka kan gøres for 5 millioner i sådan en sammenhæng her. Og det, der så at sige er grundproblemet ved disse alternative ting, det er, at det er usynligt, men det er der. Det er sådan set det, der er kernen, når vi ser på det. Og det her, det var sjovt nok en parafrase af den første beslutning i det vigtigste prioriteringsråd i Danmark, som jeg kommer tilbage til. Det er Medicinrådet, fordi det var deres allerførste beslutning, som skulle beskæftige sig med muskelatrofi, altså muskelindskrænkninger i sådan en sammenhæng her. Og de skrev her i en pressemeddelelse, at det kunne de ikke anbefale. De synes faktisk ikke, at der var
en balance i det, og som I kan se hernede, de fandt, at prisen for mærke, jeg glemmer altid de her ting, som jeg ikke udtaler, den var urimelig høj i forhold til effekten. Og det er helt klart, at sådan et råd her, de udvikler efterhånden standard ordforråd. Så urimelig høj er et stærkt ord i sådan en sammenhæng her. Og derfor sagde man nej. Og det valgte selvfølgelig stor opstandelse. Det er der nu nogen, der skal nægtes behandling og så videre. Og hvad der var endnu vigtigere, det var jo så lige pludselig, troede jo folketingspolitikerne, at det de selv havde sagt ja til at nedsætte, regionsrådspolitikerne, til noget de selv havde med, at så kunne de blande sig og få dem til at lave det om. Og hvis det var sket, jamen så havde vi ikke haft det, fordi der skal være afstand imellem det råd, som gør de her ting, og så det politiske niveau. Om det er Folketinget, eller om det er et regionsråd, det er for så vidt ligegyldigt i den her sammenhæng. Og heldigvis stod de imod, og heldigvis var der også politikere, der modstod fristelsen til og ville have en beslutning omgjort. Fordi hvis det var sket, jamen så var vi stort set haft et skridt frem og 2 tilbage. Og muskelsvind, som det hedder, når det er muskelatrofi, det kostede tæt på 5 millioner. Men det, der heller ikke blev diskuteret og var irrelevant her, men det var i virkeligheden, hvis man ude omkring i regionerne skulle have fundet penge til de her ting, og de ikke havde fået flere penge fra staten, jamen så skulle de have valgt noget fra. Det er igen det her med offeromkostningerne. Så det er sådan det der spøgelset over rigtig mange ting. Det er også svært at tale om prioritering, så jeg har lavet sådan et uhyre simpelt sprog, som også er niveau, så vi kan styre på det. Jeg skelner mellem makroprioritering, mikroprioritering og rationering. Og det bliver håbløst blandet sammen i debatten, og derfor er det vigtigt bare at have sådan en helt simpel begrebsforståelse. Der er forskellige beslutningsniveauer. Det er staten eller regeringen, det kan være regionerne, det kan være klinikerne. Og det er sådan set ret væsentligt i de her sammenhænge her. Hvis vi sådan kigger på det, jamen så makroprioritering, det er i virkeligheden, hvad skal de forskellige sektorer have? Det er regeringen, der træffer det, når de laver deres finanslov i øjeblikket, og det her det er gammel figur, så det er ikke en affødt til, men det er helt klart, at jeg skulle have gjort figuren med militæret større. Det er jo lige pludselig noget, som er blevet opprioriteret, så det vil noget, og så videre. Men makroprioritering, det er mellem sektorerne, det foregår i Folketinget, det er regeringen. Så mikroprioriteringen, det er så, hvis vi bruger et billedligt ting. Det her det er et moderne apotek, som har sådan, hvor man har automatisk, der pikker og pakker tingene ud i sådan nogle ting her. Det er, hvad skal vi have på hylderne? Altså andre ord, hvilke typer af behandlinger skal der til rådighed? Og det kan så være medicin, det kan være behandlinger, det kan være ambulanceberedskaber, som alt sammen er det, vi gerne vil have. Det er mikroprioritering. Og så er der rationeringen. Det er jo så det, der lander hos klinikerne i sidste instans, og hvor de så siger, hvad skal der tages ned fra hylderne til patienten. Og som sagt, jeg har allerede sagt, hvem der gør det. Og så kan I se her, mikroprioritering har jeg skrevet regionerne, eller som vi jo kommer til at opleve det i Danmark, er det i virkeligheden blevet en uddelegeret opgave, hvor man giver det for eksempel til et medicinråd. Og det betyder jo så igen, så har vi etableret det, der hedder armslængden til det politiske niveau, og sætter en uafhængig part ind til at træffe beslutningerne. Der er så nogle retningslinjer for deres virke naturligvis, men det er ikke noget, som styres og bestemmes af politikere. Det er derfor, jeg kalder det uddelegering eller armslængde, som for så vidt er et meget dækkende udtryk. Og herned er det så klinikerne og de sundhedsprofessionelle. Tingene hænger selvfølgelig også sammen. Makroprioriteringen, de sætter rammerne for mikroprioriteringen, det vil sige, hvad er der sat af til sundhedsvæsenet for eksempel. Og det, der er sat af i sundhedsvæsenet, det sætter jo så rammerne for klinikerne. Så det er egentlig helt centralt at forstå, at der er sådan en kæde sammenhæng. Så skal jeg lige trække jer lidt med det her vidunderligt, vi bruger i stigende grad i Danmark og andre lande, og det er noget, som faktisk sundhedsøkonomerne har ført til bordet. Og det er det, der hedder omkostningseffektanalyse. I kan så se på mit dårlige eksempel med at skulle illustrere det, men det er dybest set, der siger, hvordan holder omkostninger sig op imod effekten, eller effekten op imod omkostninger. Det er sådan set de her ting, og det er sådan noget, der kan bringe mig næsten op og blive ophidset, når folk siger, at det kun drejer sig om økonomi. Nej, siger jeg, det drejer sig om effekt og økonomi, og det er sådan set en væsentlig ting, når vi skiller tingene ad.
Hvis vi ser på de sundhedsmæssige effekter, der kan vi som sundhedsøkonomer godt have sådan et fælles ting, der siger kvalitetsjusteret leveår. Det vi siger, det er, at det ikke er alle leveår, der er lige gode. Og når så vi siger kvalitetsjusteret, så er taget højde for, om der er funktionsindskrænkninger og så videre. Og hvis vi ikke har det, jamen så er leveår en af mulighederne. Det kunne også være, hvis vi er helt nede sådan på detaljerne, hvordan går det med blodtrykket og så videre. Og det er noget, der ikke bruges ret meget mere, men bare lige for at få det med. Og hvad der er væsentligt, det er ikke noget, man trækker ud af den blå luft. Det kommer fra kontrollerede studier, lodtræksbaserede studier eller metaanalyser, hvor man jo altså sammenfatter resultaterne fra flere undersøgelser samtidig. Og så har vi så omkostningerne, og det er at sige, hvad koster det? Behandlingsmæssigt, forebyggelsesmæssigt. Er der sparet ressourcer? Så har vi også det med, så det er sådan set netto. Og bemærk her, der står også, uanset hvem der betaler, der kan man så godt have en diskussion, om det kun skal være sundhedsvæsenet eller andre, men dybest set overordnet vil vi sige, at det er samfundsøkonomisk, og derfor blander vi os ikke i, hvem der betaler og hvem der kommer til gode. Så er der så en lille detalje, som vi ikke ofte diskuterer. Det er, at så regner vi ikke med, hvad der er andre virkninger. Det kunne for eksempel være, at der er nogen, der kommer hurtigt tilbage på arbejde, således at vi har fravær fra arbejde inde i regnstykket. Men der siger man, at det skal vi forsigtigt med at tage med, fordi det kan jo skabe ulighed. Hvis nu jeg skal sammenligne 2 typer af mediciner, og vi skal bruge pengene til eksempelvis en nyt medicament for Alzheimer, og så et nyt præparat, der kommer de midaldrende til gode, så giver det sig selv, at de midaldrende, der vil være arbejdsmarkedsmæssige effekter. Det er der altså ikke for Alzheimer. Og det betyder jo, at har vi det med, så kan det skævvride. Og derfor er det, at vi siger, det gør vi normalt ikke. Og så når vi skal lave analyserne her, så er der 2 former. Der er den simple intuitiv, hvor vi tager de rådata, der er fra forsøgene og bruger dem, eller det, der gørs i stigende grad, at det bliver nogle matematiske modeller, som er ret avancerede, men med økonomernes fascination af matematiske modeller, så er det det, der dominerer. Problemet med det er ikke, at man gør det, men det er, at det er svært for andre at forstå det. Og så når vi skal have hittet ud af, hvad er så, vi skal konkludere, jamen der laver vi en omkostning til vægtbrøk. Altså her for eksempel regner vi med, at et ekstra kvalitetsjusteret leveår, det koster i mit fiktive eksempel 256.000 kroner. Det er ikke usædvanligt i sådan en sammenhæng her. Og der laver vi så en brøk, hvor vi stiller effekterne op, forskellen imellem det nye og det eksisterende, både for omkostninger og livskvalitet i sådan en sammenhæng her. Så i den forstand, så er det sådan set rørende enkelt i sådan en sammenhæng her. Og hvad der er endnu vigtigere, det er jo i virkeligheden, når vi gør det på den her måde, så sikrer vi os rent faktisk, som der står i overskriften, at vi får størst mulig sundhedsmæssig gevinst per krone, vi bruger. Det er sådan set det, der er udtrykket. Og mærk her, der har jeg jo sagt det, størst mulig sundhedsmæssig gevinst per krone, så vi netop kobler det sammen i sådan en sammenhæng her. Og det bruges, som I kan se her, systematisk i Danmark, i Norge, Sverige, i England. Jeg har skrevet UK, men jeg kunne ikke lige huske, hvad den almindelige forkortelse er til den del af UK, der er England. Men også i Holland, og der er også en lang række andre lande. Men det er bare lige for at sige, lande, der står os nært, bruger de samme metoder. Og der er også stort set enighed om, hvordan det skal laves. Det er noget, vi sådan set stadigvæk diskuterer lidt. Det sidste punkt hernede, herover, dermed, om omkostningerne og virkningerne på arbejdsmarkedet, om de skal med eller ej. Det er stadigvæk noget, vi diskuterer, og jeg er faktisk ved sammen med en norsk og en anden dansk kollega og skrevet en lille artikel om det nu holder det der ræsonnement, og det er almindeligt siger, at det gør det, men lad os nu prøve at se på det. Det var indledningsbønnen. Så kommer vi til de mange prioriteringsråd i Danmark. Og jeg har allerede sagt, at vi fik Medicinrådet i 2017, og så har vi haft faktisk meget tidligt noget, vi ikke er meget opmærksom på. Vi har et medicintilskudsnævn. Det der er forskellen mellem Medicinrådet og Medicintilskudsnævnet, det er, Medicinrådet det vedrører den dyre hospitals udleverede medicin. Det er den dyre kræftmedicin eksempelvis. Mens Medicintilskudsnævnet, de beskæftiger sig med receptpligtig medicin. Det er den medicin, som de praktiserende læger udskriver i sådan en sammenhæng her. Og bare lige så for at sætte det lidt i perspektiv, 29 milliarder ud af et samlet sundhedsbudget i Danmark på rundt regnet 160 milliarder. Så det er jo ikke sådan en lille ting, man trækker ud, som ikke betyder noget. Det fylder faktisk en hel del.
Så fik vi i 2021 det, der hed Behandlingsrådet. Og det var rent faktisk tænkt som et råd, der skulle se på andre teknologier. Alt det her, det er for mig teknologi, og medicin er en teknologi. Det kunne også være nye kirurgiske teknikker osv. Og det var disse øvrige teknikker og teknologier, som Behandlingsrådet skulle se på. Og det fungerede så, som I kan se her, 2021 til 2024, hvor så danske regioner, det er jo sammenslutningen af de 5 danske regioner, de besluttede at nedlægge det, og så fusionere det med en kvalitetsarbejde, de har i gang. Det var nok fordi, at de synes, at arbejdet gik lidt for langsomt. Det gør jeg faktisk også. Men de havde faktisk taget fat på nogle vigtige ting og gjorde det, men de gik bare for langsomt. Også i forhold til mit temperament. Og hvis jeg går ned til næste sidste punkt, jamen, der er der annonceret i forbindelse med en sundhedsreform i Danmark, at vi skal have et nationalt prioriteringsråd. Det er ikke nedsat endnu. Det diskuteres. Jeg har været med til en enkelt møde, hvor vi har diskuteret noget af det, men det er på ingen måde helt ud af, hvad det skal være. Fordi det der er kunsten, det er i virkeligheden at lave et nationalt prioriteringsråd, som ikke ødelægger i øvrigt velfungerende, specielt medicinråd og medicintilskudsnævn i sådan en sammenhæng her. Men det er klart, det ligger regeringen på scene at få det gjort. Og jeg hørte sundhedsministeren så sent som i et interview i sidste uge tale om, at nu arbejder de stadig videre med det. Så har vi noget, som ikke er et råd, men har lidt at gøre med det, som er emnet, I kan se i artiklen nedenfor. Det er i virkeligheden, at man jo også sagt, at der er også et andet prioriteringsmæssigt emne. Det er at prioritere nye behandlinger fremadrettet. Men i virkeligheden er der jo lige så meget behov for at se på noget af det, vi har. Er det godt nok? Virker det? Er det overflødigt? Og så videre. Og det er det, man har taget op i det initiativ, der hedder Vælg Klog, som er en del af en stort set worldwide bevægelse og så videre. Men i virkeligheden en meget vigtig ting. Og det fører så over til, hvor jeg lige har lagt overskriften ind fra en af de artikler, jeg har skrevet. Og det er at sige, at på bare 7 år er prioriteringsdebatten i Danmark blevet revolutioneret. Før 17 snakker vi om prioritering. Vi snakker om, at der er behov for det. Efter 17, så har vi gjort noget ved det. Og det er sådan set forskellen at gå fra snak til handling. Og derfor er det, den er skrevet i 24, kan jeg regne ud, at det var rent faktisk en revolution. Det var også en revolution, at vi i virkeligheden tog fat og siger, ups, det er at indføre nye ting, et andet det er at udfase noget af det, vi har, som rent faktisk burde udfases. Så det er sådan set en symmetrisk, men hvor det sidste, det er så noget, der er kommet til på det seneste. Lad os prøve at se på Medicinrådet. Og de har på deres hjemmeside sådan en streaming-ting, som siger, at de har anbefalet 187 præparater eller dele af præparater. De har sagt nej til 90, og så har de delvis anbefaling på 39. Der sker noget, I kan se her, det er screen dump fra her 3. september, så den er hele tiden opdateret. Men bemærk, at i den her sammenhæng, så er det faktisk lige ved, at tæt ved halvdelen siger man nej til. Og det er der, at hele det her spørgsmål, at der kan være noget nyt og så videre, men hvor man simpelthen siger, at det har en for høj pris. Og som sagt, det overordnede beslutningskriterium, det er der et rimeligt forhold imellem den dokumenterede og kliniske effekt og så prisen. Og det, man bruger som analyseværktøj, det var det, jeg gennemgik for, det er økonomisk evaluering. Det blev lavet rutinemæssigt og er en del af det. Men bare lige sådan for at vise lidt seneste her, I kan se her, der har de rent faktisk så sagt noget, de tidligere havde forkastet, altså et brystkræft lægemiddel. Der sagde de oprindeligt, det ville de ikke have, fordi prisen var for høj. Så sker der jo så ofte det, at så kommer medicinalfirmaerne til dem og siger, we have a special offer. I må bare ikke fortælle det til nogen. Og så får man faktisk en prisnedsættelse. Og det betyder så, at så siger man måske ja, og det er gjort her. Men et møde, der har været her i den forgangne uge, der siger de, at prisen er alt for høj. Anbefaler i det her tilfælde ikke et lægemiddel mod kronisk sygdom. Sådan er det. Der er selvfølgelig også de positive, som jeg har taget med, at man siger ja, men det giver næsten sig selv. Men det er meget, meget vigtigt at se, hvad det er, der sker. Og det foregår sådan set i gåseøjne på et objektivt grundlag. Man kigger på al den videnskabelige evidens, som firmaen skal sende ind, så de har jo selv styret på, hvor meget der skal tages med, og så videre. Og så drøvtykker man det i Medicinrådet, og det er så væsentligt. Da man så nedsatte det her, og det var danske regioner, der nedsatte det,
fordi de simpelthen kunne se, at deres udgifter til sygehusudleveret medicin simpelthen løb grassat og var ved at vælte deres økonomi. Så sagde jeg, at nu skal vi have sådan et, og så kom Folketinget og sagde, ups, vi skal lige være sikre på, at det er hegnet ind, hvad det er, de må gøre. Og tro det eller ej, enstemmigt sagde Folketinget ja til 7 overordnede principper. Og der skal man hele tiden være meget forsigtig, når man kan blive enige om noget, fordi noget af det er jo selvfølgeligt. Men alligevel er det vigtigt, at det her, det er principper, som Folketinget, det siger, det skal være baseret på faglighed. Det kan ikke overraske. Det skal være uafhængigt. Det er min betragtning om, armslængde. Vi må heller ikke skabe det sådan, at vi får geografisk ulighed i Danmark. Der skal være åbenhed om processen. Vi skal også sørge for, at vi rimelig hurtigt tager en ny, effektiv medicin i brug. Det skal medicinalbranchen nok være opmærksom på. Og vi skal have, de bruger udtrykket mere sundhed for pengene. Jeg vil nok sige mest mulig sundhed for pengene, men det er så mere ordene i de her sammenhæng her. Der skal sikres adgang til behandling, og så er der at noget alvorlighed, altså er der noget med, at der er nogle sygdomme, der er mere alvorlige, og andre skal tages hensyn til dem. Det er så at sige det, der hegner Medicinrådets ting ind. Så har vi i det her hurtige gennemgang, har vi Medicintilskudsnævnet. Så hver gang, at vi får et nyt præparat, der skal tage stilling til, skal det gives tilskud til det. I kan tage fedmepræparatet, det der bruges til diabetikere, Ozempic, som jo både er et alt overvejende jo diabetes, men også har nogle gode virkninger på vægten, så det er jo en del af det. Så skal det ind over Medicintilskudsnævnet, som også er uafhængigt. Og som sagt, det er lidt usynligt i debatten, men har en stor effekt. Og der er ovenikøbet sådan set en officiel bekendtgørelse. Det betyder jo, at der er lovgivning omkring de der ting. Og bemærker også, det jeg har taget ind, det er i virkeligheden, om lægemiddelpris står i et rimeligt forhold til den behandlingsmæssige værdi. Igen har vi den tosomhed. Og nu skal I bare have sådan et lille pudsigt eksempel på, hvad der giver noget. Det her, det er en lidt ældre beslutning om Tresiba. Det er et diabetesmiddel fra Novo Nordisk i sådan en sammenhæng her. Og her, der skriver de derinde lige før julen 2015, at nu har man sagt ja til, at de må få generelt tilskud. Før det havde de haft begrænsninger, klausuleret tilskud og så videre. Sådan er det, at der kommer ny information. Så der er altid et spørgsmål, at sige, hvorfor har de ændret beslutning? Fra at der var restriktioner til, at nu er der generelt tilskud. Og den daværende direktør for Novo Nordisk, Lars Rebien, han var ude lidt før og annoncerede det i Jyllandsposten, så de har nok set beslutningen lidt før end andre. Og der siger han, at det fik de ændret, for det blev givet en moderat prisjustering. Og så er der så nogle banditter, som siger, og hvad er så en moderat prisjustering? Jeg kunne have ringet til formanden for tilskuddet og fået det viden, det lød jeg være med, og så fandt jeg det selv. Og ved hvad moderat, det var 28%. Så kan I selv sige, om hvad I synes, at det er det, og vi har tilsvarende gode eksempler på den type af ting. Og det er det, der virkelig batter noget, også på de offentlige budgetter. Så har vi behandlingsrådet, som skulle tage sig af alle de andre ting, og de har taget sådan mange ting op. I kan bare se eksemplerne her. Det kan være intelligente og højteknologiske senge, anvendelse af passionær diabetesteknologi, håndbåret ultralyd i akutte forløb osv. Altså alt det, som ligger uden for medicin. Og de var sådan set kommet rimelig godt i gang, synes jeg. Men som sagt, man valgte at lukke ned og så starte op på ny. Og reglerne for, hvad der skal startes op nu her, de er ikke kendte endnu. Men det er i virkeligheden vigtigt, at vi også har andre teknologier med end bare medicin. Og så får vi det kommende nationale råd, og jeg har løftet teksten ud, som der står i forliget i det her sammenhæng her. Det er en tværgående, transparent og systematisk prioritering i både det nære, det er ude i almen praksis og i kommunerne, og det specialiserede sundhedsvæsen, det er sygehusene. Og de skal sikre, at vi får mest mulig sundhed for pengene. I kan godt høre, det går jo igen i sådan en sammenhæng her. Formålet, det er at sikre mest mulig sundhed for pengene, men også at de svære beslutninger, som skal træffes, afspejles fælles ambitioner og værdier for sundhedsvæsenet. Det er jo der, hvor sådan nogle ting som Folketingets rammer for Medicinrådets virke spiller ind. Og så skal det jo så ud til det her ting, og det skal ud fra politisk besluttede principper og så videre. Så det er selvfølgelig også væsentligt, men det betyder jo også, at medlemmerne til det, der kommer, altså de er jo ikke politisk udpeget. Der er sandsynligvis en formand,
der er udpeget af regeringen i sådan en sammenhæng her. Men resten, de er jo udpeget i det, der hedder personlige egenskaber, og ikke om de nødvendigvis er højreorienterede, venstreorienterede eller bare velorienterede. Så det er også en del af det. Så skal vi lige have den nye prioriteringsdagsorden. Og det er i virkeligheden, om alt det eksisterende også får værdi til. Og som sagt, jeg har skrevet et par artikler om det, og så videre. Og i virkeligheden så startede det faktisk en ting, som de fleste de tager sig til hovedet. OECD, det er den internationale økonomiske samarbejdsorganisation i Paris, hvor de rige lande, havde nær sagt, men de store vestlige økonomier, de er sammen om det, og de har faktisk skrevet rigtig meget fornuftigt om sundhedsvæsenet. Og de tog hånd om de her ting i 2017, kan I se, og det er Tackling Wasteful Spending on Health. Og deres bud, det var, at rigtig meget af det, vi gjorde, det var faktisk spild af penge, og de kommer frem med et tal på 10-20% og så videre, og bemærker også, hvis I går ned i næstsidste afsnit, many more patients receive unnecessary or low value care. Så i virkeligheden var de med til at sætte en dagsorden, der simpelthen siger, der er også noget af det, vi laver, der ikke er godt nok. Og lige et tilbagespring. Medicintilskudsnævnet, det var altså dem, der tog det der med receptpligtig medicin, de er faktisk begyndt at lave det, der hedder en revurdering. Så det vil sige, at de har periodisk, så tager de nogle områder op og siger, det her, det har vi godkendt i de sidste 5 år. Holder det stadigvæk? Er der sket noget? Er der kommet nye mediciner til? Og skal vi lave om på det? Og det er de faktisk haft ganske stor held med. De har også set på diabetes, og så kan I regne ud, at en stor dansk virksomhed har jo selvfølgelig været meget aktiv i den der sammenhæng. Men det har de lavet om på, og de har sparet millioner kroner ved at ændre på, at om der er evidens for, at de skal have et tilskud af den ene eller anden type kategori. Så i den forstand, så var det sådan set begyndt så småt i Danmark. Og så var det så, at der er kommet et vel klog initiativ, som er bakket op af Lægeforeningen, er bakket op af Danske Patienter. Danske Patienter er sammenslutningen af patientforeninger i Danmark, og så Danske Regioner, og det finansieres i fællesskab. Og I kan bare se her, hvad de har som grundlag. Det er, som I kan se her, spild. Er det unødigt, og er det skadeligt? Og vi har jo faktisk behandlinger, som er skadelige, som vi bare ikke er opmærksomme på, og vi først opdager er skadelige bagefter. Så det er jo en del af det. Og så har vi som sagt et nationalt prioriteringsråd, og de skal jo så finde balancen imellem de her ting. Og så har jeg, et lille blik ind i konsultationsværelsen, og der kommer så ind og siger, at jeg gerne have en rygscanning. Det er jo en MR-scanning af lændesmerter i sådan en sammenhæng her. Og der sidder lægen så og skal forklare og sige, at det er unødvendigt, formålsløst og derfor uklogt. Og det er faktisk korrekt for almindelige lændesmerter, som mange af jer nok har prøvet. Når jeg har stået på talerstolen i 2 timer, så får jeg faktisk også lændesmerter. Så det er en anden del af tingene. Men i virkeligheden er det. Og det, der også er vigtigt, det er, at det er langt mere kompliceret at fjerne det eksisterende, end at frafælde nyt. Jeg var med til at lave en af de første, det der hedder medicinsk teknologivurderinger, som var en avanceret form for omkostningseffektanalyse, hvor vi fandt frem til, at ultralydsscanning 2 gange under svangerskabet, det faktisk ikke har den store værdi. Man kan ikke forudsige ret meget fra det, og så videre. Og Sundhedsstyrelsen tog i virkeligheden det der lille eksempel, som vi havde udarbejdet, netop som eksempel. Det tog de til sig og sagde, det skal vi gøre rundt omkring. Og hvad tror jeg, der skete? Ingenting. Så der er i virkeligheden helt andre mekanismer. Så kom vi til udlandet. Det var Danmark. Norge, de har udmærket sig ved at skrive meget i sådan en sammenhæng her. Og den korte version her, det er, at det, de kalder specialisthelsetjenesten, det er deres sygehusvæsen, og der har de 4 af dem, og direktørerne i de der regioner, det er dem, der træffer beslutningerne, og det er også dem, der skal skaffe finansieringen. HTA, det er deres ord for omkostningseffektanalysen. De laves 2 steder, og så videre. Og der er hemmelighed om de prisnedslag, de får. Det var det, jeg prøvede at antyde før. Og de laver det helt systematisk. Og så har de noget, som vi ikke rigtig har hjemme i Danmark endnu. Det er, der kan huske så punkt 7 i det der Folketinget havde sagt, der havde regionerne fået noget med alvorlighed. Er der altså nogle sygdomme, som er alvorlige end andre, og skal det have lov til at veje mere? Det er så at sige et fordelingsmæssigt hensyn. Og der har de sådan en trappe, hvor der kan gives op til 3 point.
Og det er så opkaldt efter en af mine norske kolleger. Det var ham, der opfandt trappen. Og det interesserer sig for, det er i virkeligheden, hvad er tabet i livskvalitet leveår ved bestemte sygdomme. Og det er helt klart, der er meget forskel på, hvad det er, hvis jeg har sklerose og så videre nedover. Der er rigtig mange tabte leveår i sådan en sammenhæng her, og det betyder jo også, at kommer der noget, der kan påvirke tingene effektivt ved sklerosen, jamen så skal det have lov til at veje højere, så den får helt klart en 3-score. Så de gør mere ud af, og det er det meget af deres skriverier har drejet sig om, og det er indført helt rutinemæssigt. Så har vi England. De har NICE, og der er mange ordspil på not so nice, og så videre. Men altså National Institute for Healthcare Excellence, og til prioritere alle former for teknologier i England, også medicin. Og hvad der er endnu vigtigere, når de har sagt, at det her det skal sættes i værk, og sagt ja til det, så skal det finansieres. Og det er så ikke hele tiden igen, så er det melder spørgsmål sig om alternative omkostninger. Hvad skal der så skubbes til side ud i de enkelte regioner? Jeg har bare lige taget noget tekst med her, hvordan de ser på det systematisk, og de er meget stolte af, at de simpelthen systematisk ser på evidensen, og så har de modellering, det er de her matematiske modeller, og så har de så omkostningseffektanalyser. Og det er i virkeligheden dem, der har indført det, og har været med til at gøre det populært rundt omkring i det meste af verden. Og det er jo så, at det skal diskuteres op, og så har de nogle uafhængige udvalg, der diskuterer regulatorerne. Og dem, der har interesser i det, stakeholders, de får også lov til at se noget. Så igen, en åben og transparent proces, og så videre. Og de siger så, at det er jubelsang, som de selv skriver, så jeg har taget det med. Not only, så videre, does this process explicitly describe the evidence base, it also identifies where there are gaps, uncertainties or conflicts in the existing evidence. Så igen, de mener faktisk, at de gør deres arbejde rimelig grundigt. Og det, jeg lige har sagt, det der kommer i den her slide, det er, at når de har sagt ja til det, det hedder guidance derovre, så når en guidance den er blevet accepteret, så skal de enkelte regioner indføre det. Og de får ikke bare penge ekstra fra regeringen til at gøre det, de skal faktisk skubbe noget andet ud. NICE, kæmpe stort, og I kan se her, har en relativt stor succesrate med, hvor meget de siger ja til. Og de har et kæmpe apparat i gang. Prøv lige at se nummer 2 dernede. De har omkring 100 sådan appraisers i løbet af et år. Og de er meget rige, så de har faktisk et rimelig stort budget på 58 millioner pund. Det kan gange med 10, så har I danske kroner. Men det skal I så sætte i forhold til det engelske sundhedsbudget på 188 milliarder pund. Så det er jo så igen relativt. Venner, det var det. Og havde vi 2 minutter til spørgsmål? Det har vi i hvert fald. Tusind tak. Kjeld, skal vi give ham en hånd? Vi har lidt tid til spørgsmål. Er der nogle spørgsmål fra salen? Eller kommentarer? Jeg kan måske starte med et. Hvor vigtigt er det politiske lag i prioriteringen egentlig? Altså du sagde, at Folketinget havde lavet sådan 7 prioriteringsråd. Men de virkede samtidig, kan man sige, til at give en del rum for fortolkning. Altså, kunne man ikke lave lidt af hvad som helst? Nej, det politiske råd her, det politiske niveau, er jo inde ved makroprioritering. Det at sige, hvor meget skal sundhedsvæsenet have? Det er jo en overordnet prioritering, og det er en suveræn politisk beslutning. Men så er det jo så, at man har valgt i Danmark og i de lande, jeg lige har talt om, og andre lande, der har man uddelegeret selve prioriteringsopgaven til en professionel enhed. Det kan så være Medicinrådet i Danmark, det kan være NICE i England. Og der er reglerne, der siger, at det blander man sig ikke i politisk. Og de steder, hvor man har forsøgt at gøre det, og der har været et par eksempler i England med NICE, det har kostet respektive sundhedsminister livet. Men det er jo fordi, det er accepteret, at man vil have armslængden og have den der uafhængighed. Og så holder vi fast ved, at det politiske niveau, det er pengene, og det er sådan set det centrale. Men de, så at sige, aflægger sig ved at uddelegere beslutningsretten til sådan en enhed. Og derfor er det så også vigtigt, det du lige inde på som bibemærkning, at man udstikker nogle retningslinjer for arbejdet. Og det er så det, vi også har gjort for Medicinrådet, og som vi også ved det nationale prioriteringsråd helt klart vil komme til at se sker, inden at man så giver slip. Men det helt afgørende, det er, at i dagligdagen, så går politikerne ikke ind og omgør en beslutning i sådan en sammenhæng her. Og det er sådan set noget helt centralt.
Så i den her forstand, så det jo så at sige, fra den græske mytologi, kan jeg huske Odysseus, han blev fristet af sirenerne, da han sejlede mellem Sicilien og Italien og så videre. Og det var for ikke at blive fristet, så bandt han sig til masten. Og det er i virkeligheden det, politikerne de gør ved at uddelegere det. De har bundet sig til masten for så at gå tilbage til den græske mytologi for at finde en parallel. Smukt. Ja. Hej, jeg er læge på Landssygehuset på Færøerne her i Tórshavn. Jeg har bare lige et kort spørgsmål. Tak for en meget interessant fremlæggelse. Har du nogle tanker, sådan helt kort, om forskellen, når du snakker om det der med prioritering, hvor i Norge man har ligesom kigget på det, og der har man jo en del egenandel, hvor patienterne selv for besøg på et offentligt sygehusvæsen skal betale en del. Og i den danske og færøske har vi jo ikke haft den tradition. Har du haft nogle tanker, det vedrørende? En lille smule, men egentlig primært ikke så meget, for at være helt ærlig. Og det er jo fordi, at de primære lande, jeg sammenligner med her, England, Norge, hvor det der var en vis egen andel for at gå til almenlægen eller for praktiserende læger, og Sverige, det tilsvarende, og England, det er jo i virkeligheden, der man vant til, det er gratis. Mens omvendt så lidt mere, hvis der er en betydelig, og ordet det er en betydelig brugerbetaling, så er det svært at gribe ind. I Danmark, voksentandplejen, jeg ved ikke, hvordan det er heroppe, men voksentandplejen i Danmark er jo stort set privat økonomisk anliggende. For hver 100 kroner, jeg får i regning fra min tandlæge, så skal jeg betale de 85 i sådan en sammenhæng her. Og så er det jo straks noget sværere. Men så skal det jo styres ved regulering på forskellige vis, og ikke denne, skal vi kalde det, hårdhændede, som det her det er, prioritering. Men det er ikke sådan noget, der rigtig er blevet udforsket, fordi det ofte er sammenlignelige væsener, det finder sted i. Tusind tak, Kjell Møller Pedersen. Hej. Åren pausen er vi nu at få Jekvan D. Hansen opp at halda en fyrlester. Jekvan, han lærer i Heimsbætja Sørsnån, og kanskje førja husfilosofer. Det var en sjuklaver å si, men jeg sier det likevel til dere. Velkommen, Jekvan. Jeg kan lykke å si at i pausene så vil det flere stålar setter fremst, så vidt at det er at det første trutje fyrlesterene og pallborsvunden blir flere stålar. Ja, jeg vet det, Bjørn. Nu för undanförande fyrlesare haltar att utlar grisk och godanar, grisk mytologierna, och är ganska synd att utlar grisk och heimsbätjingarna. Vi tar oss om prioritering i hälsoversionen och vi tar oss om rättvis. Och det säger sig allt, vi måste ha rättvis hälsoverk. Det är väl absurd att sagt att vi skulle ha haft ett orättvist hälsoverk. Men spårningen är så fyldigt. Kvärt ett rättvist hälsoverk? Altså, kvært rettvis. Og jeg vet vel til at det er størst hotek som vi nevan får avklare i det, men jeg skal prøve å løse trutja vinklar som rymlig imischer, men som kanskje allugavel kunne inspirere oss noe snere. Det som jeg vil vise nere oppleggen til at prøve å kvalifisere dette hotek rettvis, hva hunden til for neka. Og hvis vi nå færre atle gamle grykkeneถ้าman ska börja lösa, man ska lösa så abstrakt hotek, så spyr man ofta henne, hva søtt å ta gammel? Og her som før den, og det er 200 gammel og her som før den, så det Platon og Aristoteles. Men jeg halde meg bare til Platon og Hesfjord, det er hitt for meg. Og her er ikke noe, hva skal man si, salgsrøv eller pep-talk for en totalitære helseskipan som Platon kanskje er gjennom for det. Men her er en rønt å få något bestämt hotek fram. Och jag kan se att det kommer på en av vägen att hotek är till hotek dikt. Och i staten, till versen som är staten, här säger Platon, hur inrättar vi den bästa staten? Hur inrättar vi det samhället som i störst möjliga mån kan sägas att vara rättvist? Och detta kunde vi kanske vi av som tilläggen först iver och hälsovers. Och han säger som så, detta kan huxa om att samhället är en pyramid. Og vi har 3 nivå, eller 3 lør, rettere sagt. Det første leie, bottenleie, det er det som skapar det materiella grundleie, til bønder, til handverskare, til handelsmenn, alt det der. Det er det som man kunne kalla for produksjonsapparat, ja.
Det får inte tog. Det har sitt plats, det har sitt naturliga plats, men det ska också känna sitt plats. Så tackar vi det nästa läge. Och det är det som vi där först kanske kunde kalla för värmännen. Det är det läge som ska skipa för lov och landaskil. Här vill vanliga mål vill det vara herren och politi och sådana. Och det har så självt ösen sitt plats. Och så kommer vi till översta. Det är administrationen och överst uppe är det som berömte filosofkongren. Det är filosofkongren som störst möjliga mot har finns inled i hur det hela ska skipas och det är han som ska ligga som styra för. Och under sig hävrar sig för en välkvalificerad administration. Så det är det här. Men nu kommer det här som kanske vi kan bruka att läka. Det som Platon så vill vis ner till det alltså det som han vill se vis ner med ett annat till det att his imska funktioner där skulle östen vara stort där någon bestämt om vad det är till imska dikter också om ta som Platon ta som Aristoteles så är dikter ett chatten i hotet Aristoteles som kunde han är ju färgen att dikta i tecken no hick det nya läge det som ligger som ständigt för produktion det som ständigt för det materiella grundläggande väl det max sagt det är här ska allt dikten vara mathalt. Vi skulle känna mathalt. Man skulle känna ja, vi kan så känna några plats, men vi skulle också känna några ärmarskar. Det är kanske också en dikt vi skulle kanske också syndrom. Så kommer det nästa dikt. Och det är den dikten som heter Dirve. Milläge, alltså det som jag kallar för värmänner, tar skulle ha dirve. Alltså en herrmauer som inte har något dirve, han är inte något värt. Och så kommer han till trea. Och det är inte för förnuft. Som kommer till Platon ju rationalist. Han sätter förnuften öre högt. Så det är förnuften som är överst och han ska stå i henne. Nu har vi dessa trygga diktnar. Förnuft, dirve och mathalt. Men ta så dessa diktnar är i harmoni och i samlevå. Så här får vi ett fjärde. Och det är rättvis. Det är helt stort Platons uppskrift på vad rättvis är. Det är en harmoni och mittelnäkra dikter. Spårningen är så självklart. Jag skickar det, men spårningen är så självklart. Kan dessa tankar östen brukas tar vi två som prioriteringar. Eller tar vi skulle skipa ett hälsoverk och så gör. Alltså, den här diktar tankagången. Hatt det så en vinkel på det. Och jag vet inte, alltså, att det ligger ganska sint länge från det som vi vanliga också om. Det vi också om rättvis och hälsoverk och prioriteringar sådana. Så är det ofta en det som vi kallar för distributionsrättvis som undanfarande föreläsare haltar just gröt ifrån. Och det är faktiskt det som vi ska komma fram till nu. Som du vet, så levde Platon ta 300 för Krist och det är längt och sen. Och nu skulle komma sint långt upp i döina. Och det kommer kanske förutsöka att nu kommer Bentham och hans här utilitarism. Bentham till 1600-talet. Bentham är från 1648, han dör så i 18, vad var det nu, 32, ja. Och han säger som så, att det samfället som det här var, nu skulle också han lever en skål samfället som på några matar var förfärdelig på några matar. Och han säger att vi må skipa samfället på en helt annan mat. Vi må reformera samfället så att ja, hur skulle göra? Jo, så att flere får mer gagn av tog som Etla sagt på annan måte, mest möjliga njøting til størst mulig tale folk. Det er kredoet tja Bentham. Og til sin njøting her, så kan det ganske leve oss ikke primitivt. Altså Bentham, han er det som vi kallar for hedonist. Hva er mest det? Jo, det er mest det. Hver gang det er ut på i livet, mest möjliga njøting. Tar man så teker og raffinerer dette modellet sin tur, eller disse tankegångene, så er det ut til njøting, ja, kanskje velferd. Så tar vi bruk disse tankegångene i moderna høpe, så er det ofte, vi sier, mest mulig velferd for mest mulig til alle folk. Men hvordan gjør vi så til? Og her kommer vi så for at til disse oppskriftene til Bentham. Han heldte til. Punkt 8. Menneska stort av två ting. Det stort av menneskan stort av tråan etter njøting
og trådene etter å slippe undan lojing. Her ser bare tingene det som står i rock. Det kommer så sette spørsmål at det ikke om det rett. Her er flere problemer ute, men det kan komme til. Punkt 2. Hvordan gjør vi så? Hvordan får vi så oppfyllt dette her krevet til mest mulig om folk? Og ta sier han som så, vi skulle sette rockene stykke opp til det som er en hedonistisk kalkyla. Og det vil den nok ta som en rockene i arska. Og så setter han noen punkter oppe, hvor han disse njøtingen som han er så opptatt av. Altså, hvordan nekver omfatter disse njøtingene, hvordan intens hun, hvordan langt er hun, hvordan sannsynlig det for å være vi, og hvordan sannsynlig det at vi får mer av samme slag, og så gjør. Det som det sentrale, øyne for dere, i hesten tøpen til åkken her, til at vi kunne kvantifisere det, vi kunne sette det opp i en tabell, vi kunne råkne på det. Og så bare råkne ut. Hvis vi nå skulle lykke som finne på et eller annet, en nødja vidger, eller en nødt tilbud fra de allmenne helseversene, så får jeg råkne på det, gjør det pluss, eller gjør det minus, og så gjør. Her er tanken om at jeg leter seg kvantifisere, til å si at man kan sette tølata. Han ikke fyllt ekla frestande. Du så kunne si, ja, men så har vi et objektivt grundtall, ja. Eller har vi noe til. Problemet ikke fyllt det. Nå setter han noen punkter oppe, men hver sier det at dette det ene sosialiserende punktene. Ja? Her vil Bentham jo sagt det, det er rundt 4 kanter, altså kanskje synder primitiv, ja. Og tar så kommer 17. Nå husker særlig med en som heter John Stuart Mill. Han mer avanseret. Han sier som så, Hegger, njøtingar, la oss bare omsette det til akkurat mal, velferd. Det er ikke så einfalt. Njøtingar er ikke bare kvantitativer. Det er ikke bare spørsmål om så som det kan njøting til så størst tale folk. Njøtingar er også kvalitativer. Ja? Så sommer njøtingar, det er altså bedre enn ærer. Hvis vi fører iver akkurat skipan her vi velferd og økken, så kunne man kanskje sagt onker velferd har større kvalitativ kvalitet enn onker andre. Men hver er det så, hver njøting er bedre enn onker andre, hver skal avgjøre det? Og så kommer det ut i dette subjektive atter, og det er jo nettopp det som alt dette prosjektet til Bentham gikk ut på. Det var å slippe undan at vi skulle diskutere 2 måneder og jeg halte et annet når vi skulle kunne sitte og tale. Det er nemlig trobladjen og justere. Fint. Som du så ikke, dette er nok narskast som vi vanlig kallar för fördöjlingsrättvis, ja, och så vidare också om att ha ett allmannaverk och en slä. Och jag håller den här utilitaristiska tankegången, detta kallar man för utilitarism, gagnsemi stävnan, säger språten. Ta det ju alltid konsekvenserna vid hitjet. Det är en slags konsekvenser tycker lukar som förder ivra det politiska. Och till allt gott om det, men här är det så finns det några problem då just nere. Eller några väldigt erbjudanden för en kvar utilitaristiska stävnan. Jag långt in i det ena. För det första, är vi samt om hver ting vi vilja och hver ting vi inte vilja? Är vi samt om hva är värst att satsa på och hva är inte värst att satsa på? Och hvis vi inte är samt, hur kommer vi så fram till en sämjo? Det är så ett problem. Och ett annat problem som östen kanske är inte bara dolt ner, men som är attanfri. Det är att enda skipanen, hon säger sig täcka stöj i några faktuella ting. Till fakta, människa söker sin någonting och söker släppa undan lojning. Okej, det kan vi acceptera. Nu kan det vara till öst andra ting vi söker efter en bärhäst primitiv ting. Men här är ett problem, och det är det som vi kallar för den naturalistiska förutsättningen. Det är att vi leipar från att konstatera när det är till att vi säger så tog ska det vara. Alltså, vi har hälsoversen, vi konstaterar att vi vill att det är så är det. Härfra slått av så må det være så. Men det er slett ikke givet. Det er nemlig her som feilståttning i kjemlementene. Det er så en annen erbjørning i systemet. Og så skal det komme til 3 erbjørninger som øyne hva skal man si, mye aktuell for alt det her prioritering. Og det er at alt godt om det er vi vil ha så mest for pengene og vi vil ha så nekva velferd som gjør det for å ta ressurser som vi øyne for å hava. Men en slik skipa, hon leter opp for at vi kanskje
kunne offra nøkre individer. Hvis det betaler seg at offra nøkre individer, ja, men, og hvis det vel av mest gjør pluss og i sånn rockenstation, samlet rockenstation, så tidligst det akseptabelt, da. Og når man skal lukke til å forklare ting til, så det ofte noen standarddømer, ja. Til kjenner at det her, som det er rett tilbake for smeden. En fjærlagt bygd, her er jo en smier og 2 bækere, og alt fryd og gammen, men så får det ballast, og etter her, og så det til at smieren i vrøye teker og dreper en person i bygden her. Nå ytla vår, ja. Og det bare 8 gjøre, og det at han kommer for retten, og han skal ikke fylle døme, så han vil døye dømt. Men problemet ikke fylle til at smieren en så særlig sentrale personer i bygden her, at altså, alt skramler sammen, hvis man nå får å avrette han. Så kvært vi, nå det heldigvis så la, så som dømen, heldigvis, at det 2 bækere. Kunne vi ikke bare ta og drepe avrette annen bækeren? Jo, kanskje, tror vi kunne sagt han klare at vi øyne bækere, og etter så har den handlingen haft en konsekvens. Konsekvensen så bare ikke til å rette versjonene. Nå sier jeg, hatta ber ikke til. Hatta, hva ber ikke til? Jo, du hatta struer med akkurat, jeg vil lese seg intuitiv og fætan, av hvert og rettvis i erfarenheten. Hatta kan ikke være rett. Rett tilbake for smeden. Og det det som, hva skal man si, utilitaristiska tilgang til på en eller annen måte må vi halda seg til hvordan kunne vi offra, hvordan kunne ungenga offra noen individer. Så en utilitarisme, hon hikker på holdene, mest mulig av velferd til størst mulig til alle folk. Men det enkelte individet, det tidligst, altså, prinsippene er kunne offras. Det vil jeg ikke hava. Og hvis vi så færer sint langt opp i tøyene og færer hokse om pliktig til ikke kant og alt det her med det her, så kommer sin tanken om at enkelt individet har et egenvire. Det har et egenvire såleis å skilja at vi kunne ikke bare offre det hvis det nå skulle give EU-skott i det samlede rockenstation. Og det som vi tar til Janne og i fyrlesen her om at anker høylevav så dyrer at till oacceptabelt till att så måste spärras något annat bort. Men tar ju så alltid med dem. Ja, men kvärt visst enkelt individ någon. Har till lov inte några virus. Jo, kan det virus, men kunde vi se som så att här till virus till visst och så är ju mer. Ettla hur skulle vi hantera det här? Ta ett huxa om erbjudandena som ligger i ögonen kvar utilitaristiska skipan. Här man principiellt kan offra ett individ. Och det som man så självfyllt har gjort till det att man säger så ju självfyllt skulle ha mest möjliga välfärd för pengarna, men vi skulle ösna inbygga några garanter så att skilja att enkelt individ det ska ha en lära värde. Hvis vi huxa kantian så har ett enkelt individ det har tecken till värdighet. Koeda nå til, jeg vil ikke kante det, det er fornuft, det kommer så diskutere, men det teller ikke. Så, som det så ikke, hette lukket som døme nummer 2, om hva og rettvis og her kunne vi kalla det for rettvis som distribuerer rettvis. Størst mulig av velferd, eller njøting, eller akkurat til størst mulig til alle folk. Så er det. Nå. Katla, hvordan er det jeg etter? 5 minutter. Så får jeg et tredje modell, som fra Nudjartoi. Og dette ikke veldig framvis fra det politiske filosofiene, men dette kan kanskje vi små tilleggen kan østen brukes til å ta oss om prioriteringer innenfor et allmennt system. Og her fører vi fram i tøyene, og vi fører fram i Tjondvald. Det er en amerikansk filosofer som John Rawls, politiske filosofer. Han fra 1921, han dør så i 2002, så det er helt moderne. Og han skriver et verk som A Theory of Justice, og det er kanskje det mest kjente politiske verset i amerikansk filosofi i Tjondvald. Og han setter seg hendan her spørningen. Hva rettvis? Eller hvordan kan jeg definere rettvis?
och tar vi tos av den politiska sammanhanget om allt det här vi låtus fördelningsrättvis men också rätten till och frälse och alla så få in och tänka där. Och så säger han, jag har ett uppskott. Och han säger så, jag definierar rättvisa som fairness. Han lämnar ett hotak från utrotten. Vi snackar om fair play. Justice as fairness. Ja? Och kvart är så till. Jo, han säger, låt oss huxa ett döm. Ett huxa döm. Nu skulle vi för att bygga samhället upp, eller akkurat förekommande kan ska vara en organisation, eller ett hälsoverk det var. Och så skulle vi bygga av några grundläggande principer. Och dessa principerna, de skulle i störst möjliga mån kanske respektera anställningen och hans rättender och hans möjligheter. Hur gör vi det? Och här kommer så att det kända dömer vi att vi skulle stanna utanför wheel of ignorance. Vi skulle umynda oss när vi tar slör framför oss. Och vi vet inte, vi såg inte. Utan förstand, vi vet inte vad det är. Vi vet inte om det är mer kvinna, ryk eller fatök, gammel eller ung, och så vidare, så vidare. Och så skulle vi ut från en här formel närmast hitta på, vad ska man säga, imiska regler eller imiska principer så vidare. Och geogator, alltså det är inte små lodran för det är inte detaljstyrning som vi har då syndrom. Det är de grundläggande principerna för ett rättvist samhälle. Och så säger han så är tankegången, så är proceduren till han att nu kommer en uppskottet och säger som så, kan detta princippet accepteras? Så säger han, ja, så färd det gång till procedurerna. Kunde jag acceptera det här hvis jag var med? Kunde jag acceptera det här hvis jag var en kvinna? Okej, ja. Kunde jag acceptera det här hvis jag var rykor? Kunde jag acceptera det här hvis jag var fatakor? Och så vidare. Han har några sådana parametrar som han lyckas brukar att testa det vid. Visst det är så att vänande öll kunde säga, ja, hatta kan ta ont vid. Tog minst till utgångspunktet var, jag vet inte hur det är. Hvis jeg nu havna enda i til støv at jeg var fatak og gammal, kunde jeg så, det gjør jeg kanskje før det, kunde jeg så teke undervise prinsippene? Hvis Sverige, så gong det. Etla, den unge suksessfulle rydde, hva skal man si, entreprenøren, kunde jeg teke undervise ned? Ja, det kunde jeg. Så kunne vi knæsette dette prinsipp. Såles helter roles att vi kunde lukka som få de fundamentala spelreglerna på plats. Så här han två lukka som tänka tre som uppfyller det där. Och det heter kanske bara det politiska. För det första skulle all politiska allmän ämbete för att komma för ödlon till alltså meritokrati det är ju så ganska arva positioner det är ganska relevant för också det men det nästa ganska synd bara relevant och till det är visst det ska göras missmål på en eller annan måte alltså visst vi skulle på en eller annan måte kunna argumentera för att vi gör missmål för att så ska missmålen alltid gagna ta emot rinka stilla och det accepterar vi väl just nu i Gerandsten. Och till dömes nya vacklen, här är det parkeringsplatser där rullstollar och det accepterar vi det halda vi det för nästa läge att onkel som kanske inte så gå förläggar att gänka färt han firmon. Schotland där kan vara irriterande att vi kommer här låter till parkeringsplatser och så ständigt att plats är tömta. Vi accepterar att han missmon. Och det lukar som det som Rolls och en Jersey Talsman för. Hick nu får du några gånger ja. Detta system är så helt lydalest och det som det brännande punkten just när det som diskussionen är väl om utfräsen punkten och säger Jan att det är kanske att det mest centrala verset i politiska filosofi i Amerika och i 20-talet. Det är så hes hudtösne positivt frälse, negativt frälse. Detta är på en eller annan måte ett argument för att det gosses är att positiv frälse skal ha en løyklod. Hva er mest positiv frälse? Positiv frälse, det er mest sånn at du har mulighet til noen ting.
ta så sitta att vi till dem så är låt oss säga att du är ett la fyra på en la mata. Så har du rätten till att få ett land från samhället. Du har rätt, du inte bara rätt, men du kräver på att få hälsotrygt och få ära vajtingar. Men nu kommer problemet. Problemet är att det ska betalas. Och hur ska betala? Vem ska nog betala? Ja? Och här är det så att liberala filosofer, och här var en sällan nämnd en som heter Robert Nozick, han är opponenter. Han säger till ja men detta systemet, detta förutsätter att vi har rymligt skattetrust. Det har vi kanske accepterar i Jakob, men det accepterar man inte på samma sätt i USA. Det hans argument är skatter är alltså John Nozick. Skatter är oknardöka. Ja? Det är problem. Och tog vi ströj om en liberalister tar sig för tusen kallar för negativ fralse. Negativ fralse tar man fravär av tvånge, fravär av intrive, särskilt från staten. Ja? Och tog röje eller ett av konfliktpunkten och i sån här versionen eller i sån här diskussionen det detta vi finansierar. Ja? Och hvordan en positiv fralse, hvordan en negativ fralse skal være. Og det er ikke helt ikke noe endelig svære på det. Men hvis du skal runde av, det som hver prosjekt ikke rolls, og som framvis det som vi diskuterer, det dette en rymlig fætan av hva vi fralser. Nei, hva vi rettvis gjør. Rettvis som fairness. Jeg spør at enda, hvordan vil dere skipen skruva sammen? Hvordan skulle skruva skipen til dere sammen, så vi kan si at hun fair. Så tar vi för sjukhus och får en veffer här eller vitcher här så kan ni säga detta var fair. Tack för det. Tusen tack för Ekvan. Nu är det pausa intill klockan 2:30.
Kan du sitte du framme? Jag har sett mig här. Ja, så flyger jag mig fram. Du må gärna flytta. Løyve, og eisene teker det sjåvant i hensyn til menneska. Og til det som fer å kunne reflektere. Ta og jeg går det bare fra. Ja. Ta og ta seg om etikk og i førskom politikk. Ta et av noe helt annet. Jeg kjenner bare til at man tåsar om etisk mål og i politikk, ta et av hever snugg om 26B, eller tar man tåsar om tjonabasmålet, eller tar man tåsar om abort. Ta har man sagt at åker fruktstidla og kra folk, tog heter et etisk mål. Jeg har jo ikke etikk nevntan ellers, og hukse kanskje hvor okra fokus så smalt, tog at etiska tvøystor det nok flere fra tog mann, utgjør for eneste delt, og ta for bare veksa, til også ikke granskingen vekser, og tukkene kommer mer fram, og til å anna i målleikere at vittjera, og de største målene, kanskje fortsatt loven, her man fordeiler alle hjertene for i året, her man ikke fruktstidler, det ikke et etisk mål. Det kan man lukke hukse om. Ta om en innlegging. Nå skal jeg her, nå helt i vei, så helt jeg ut til, men ut til slett. Du ikke hvis man ikke bare eisen trusbrønda meg. Kom for, ja?
Nej, det vill inte höra mig. Sådan. Hva skifter så bare vi her? Så leis, ja. Ja. Men utskriften i det at hva det rett, og hva det rettvist eller rettast å gjøre. Det er nok så god utskrift, for man snakker ofte om hva det rett og skarft. Og må en lei inn og gjøre til at jeg tar seg løsninger om det, og jeg synes om hva jeg opplever, Jonas gjør Arne, og tar man kommer litt som det borster fra økenen, så kanskje får man høve å reflektere på en annen måte. Så jeg har haft et arbeidsliv innenfor sjuksverket, og faktisk mest bare ut i primæra, og jeg har haft et arbeidsliv i politikk. Og så at jeg sier løsninger om hva det går rundt, jeg har bytt om bare vi omkring å få en dømon. Tar du ble sjukkertafrøynker som jeg ble i Sundtøy, ta vet jeg simpelthen jeg så ikke til første myndene, jeg alltid 5 år, så jeg sier, hette jeg. Ta visste jeg langt at jeg var innenfor det, jeg skulle arbeide. Og det et eller annet vi, at her var et eller annet vi, man på en eller annen måte vil gjøre vel. Og så i jungen i oppbyggvinsene, så får man noen anpå til hvordan man kan gjøre det. Og jeg var øyelig hodtidsen av det som var fremme til, jeg heter helt sikkert alltid det. Så jeg nå er ikke oppdateret. Men jeg var øyelig hodtidsen av utlån som man lærte om at jeg kant og pliktet ikke. Man skal tage seg ordentlig av utlån. Ønsken skal dette ned i midtlån. Og alt det som vi er ved Søren Kirkegård, og til at man hever lovet for en øren og sin i hånd, og til at man teger hånd om for en annen, og man hjelpes et, og Kari Marstensen, og omsorgsteorier, og alt det. Jeg leste det og natt, jeg tenkte jeg arbeid her til 100. Så kommer hemsmalene, og som jeg helt eisende, det ligger akkurat bænt til det her. Man skal arbeide ved tidsje, man skal arbeide ved jaunrettendån, man skal arbeide ved helsefri ull, rent vatten, gåa gjør og alt det her. Og så det WHO, som arbeider ved helsefri ull, som jeg alltid et øyla godt grunnlag at arbeide av, at ull har som rettendår til helse, og tar tankene som var særlig fremme til at det var at vi har utlån skulle binda seg til at arbeide ved helse for ull og si at man skal arbeide ved å få med alt sånn opp, man skal lette år til løyve, men man skal eisen lette løyve til årene, så det skal eisen være et godt løyve. Og ut fra tog var så alle ser tankene om jaunretten dør, at heter vi hava ullvi, og jeg husker generelle tjenester til ull og alt det. Og ut ligger eisen det som onker spurte om Marianne, at det kommer ikke an på om du skal betale eller ikke. Og så kom det eisen i alltid de årene nok fremme til vi av mennesker ikke bare sinn og skinn, men til eisen til vi ser antallet dimensjonene, oppgjørt vi til sosiale, at teka tan parsten inn, at man eisen hever tan turvån, når man en sammansett vera, og jeg minnes han dagen da jeg fikk prøv, da sier rektoren at minst til, da jeg ikke ferdig ut i løyve, at utler lykke, men ønsken reins. Og til så er det godt at jeg visser, halde jeg, lykke mye hver man så til utler jeg sønnen, paddle og ull kunne arbeide utlendes ned ved noen kvinner. Det ikke alltid bare man hukser i det. Men det som da faktisk snur seg nok om i utskriften, det det vi at arbeider vi at ull det lykke, men ønsken ens. Og så det at akkurat som man får til arbeidet og opplever noen ting, og man får så gleder av sted til man helt nå vi lærte til nå skal man ordentlig ut av frelse verden, og det ordentlig stort å oppleve å prøve til å komme som nødvendig ut. Men så det man vil møte vi nok til man kommer inn i noe som man ikke bare kan brøyte på en del. Og jeg sier at noe av de første årene som gjør det største inntrykk, det var det til at og i midtlån imiskar bolkar av folke som struttes ved imisting, var det nok så stor åjan. Og særlig at gossor tei årene, at alt det som hei, eller nok hva som hei vi salar, helse, psykiatri og anna gjerra, det hei øyla loa refesting, og det ble tås øyla lyti om det.
Og det ble tås av eisen nok så lite om at det er sosialen og jana, og så til å avvarskere eisen sjuke og helse og anna. Og jeg legger eisen øyla godt merke til at etgångton eller etkoman, eller hva man skal råpe det, til helse tilpå å være øyla ojon, alt etter kanskje hver du boer, eller hvordan du var fyrre ellers, spåklige kanskje, eller hva ressurser du ellers sier. Så det var ikke lukket nevnt til utlån å komme til, og eisen til vi at det kanskje ikke så nok helt der hoksan og gerande stenen der du kommer ut til arbeid som det som du har lært. Ta det synd, ja, men du finner ikke 20 minutter her, og du sier du har Sara beinen, og det er ikke som du ikke vil godt nattene. Jeg kan ikke stå som bein nå. Jeg synes det sånn. Det var synd for delt opp, for det er min oppleving, og jeg kan si at jeg har arbeidet i eisen i noen år utenlands, så det er ikke før jeg er ankervis. Det er akkurat det samme. Akkurat det. Kanskje helt friere var min mening her. Men her er vi at det var ikke så jon at komme til helsetilpå. Så husker man akkurat som, ja, men hva nå? Altså, hvordan kan man gjøre et eller annet? Kan man gjøre, eller kan man jo gjøre noe? Så at det kan bli veldig bedre for det, som man setter i verden til at hjelpe. Så tenkte jeg, ok, ja, kanskje skal man ikke bare køre mellom husene og arbeide her. Kanskje man skal gjøre også annet, prøve at undervisa, ja, det kan nesten være. Kanskje man kan lette også i nærmengene, så det kan ta også hvis her, eller oppbygge ikke vågjere til, så en måte jeg gjør det på. Man kan nesten ta oppbyrd og lokalsamfunnene, røyne å jobbe til, være vi omkring velkjørende arbeid, eller tåsa, eller skriva, eller gjøre verst, skriva leserbrev, si akkurat om det som du gonger innfør, eller si til noen hoksene, som du sådana. Og det er ikke så faktisk å rettla nok var. Og så tenkte jeg, nei, det var godt at dette har ikke ordentlig hjelp. Og det er sikkert at jeg ikke ordentlig ferdig hjelp. Men nå får jeg gjøre noe helt annet, nå får jeg prøve å stille opp. Og vite om man kan brøyte noen strukturer og noen skipene, og det vet jeg ikke man kan, men man kan skal akkurat. Og så er det akkurat som, så kommer du akkurat som inn i en helt æravapple, som arbeid i landstårene, og så er det det vi er, men hvordan er det så rævfest? Og det er øyelig tro på at sette året til. Du får ofte framlagt en futsalov, og så sier man, ok, og jeg avsetter så jeg ut, for jeg klarer det samme neste år, så ser det så jeg ut. Ja, men altså, skal det så ikke det samme ut neste år? Ja. Ok. Så det er akkurat som synder utgangsstøy. Men så har du alt det som kommer til rett, at du har en rikve og avhåva fellowen som gjør et øyla godt arbeid, og gjør verst ved noen ting, og sier akkurat som, her som ikke noen, her kunne man kunne gjort nok mer av demens, man kunne gjort nok mer av salarhelse, man kunne gjort nok mer av krabbemein, til nok sånn i avhåva fellowen som gjør et godt arbeid. Og så har du fagfellowene som hinner skjønne, eisene viser av, hva tarra limor eisene kunne just av øron tingkong, bedre tingkong, hva det har eisene bruk, hva det har bjøa, og hva det kanskje kunne just oppåt mer, hvis det var mer forlegament, og så videre. Så det spiller eisene inn. Og så har du eisene imenska fagbolkar, eisene innanfor fagfellowene. Så det er anker som spesialiserer seg i en som kanskje vil en annen vei enn kanskje resten. Og så har du finnet til at du har alle sosiale milene som vil ha brukt nok til at deila og vise akkurat som hva er nøyt å gjøre, og hva er ikke godt, særlig. Ja. Og så har du det som heter lokal politikk. Jeg må skrive det under 2 måneder, og det betyr ikke politikk og etikk, men det betyr lukka nok polarisere av etikker, altså politikker og ideer. Så det er ordentlig nok brøtt, så det blir vi øyla såleis at tingene er svørskvøyd, selv om vi vet at løyve er i utlomfarven. Og så kommer man til eisen alt av som har vi fortjengene gjøre, som eisen har tås om i morgen. Og hvordan nok var hoksaner er om det etiske, da det kommer til fortjeng. Vi har sett spårninger der man setter noe nytt i versk, om det gjør bedre helse. Har man akkurat reflekterer om det? Oftast, ja. Er det flere som får få hjelp? Ja, det gjør det nok, eller vil det ut?
og hva så tar som ikke kommer jo på i. Hva vi tar med økene som ångan går an eia, som ikke har et avfelle som råper opp, eller omkring annan, som ångan rutt hava, hvor skal akkurat som tåsa tarrasøk, det størskaste bolkene som får størst ræfesting. Han spørningen halte jo eia setokon. Jeg arbeider noen år av videre, og hei vi fortulja futte pinkebutene jeg gjør, og det som var aller ringast før, det var hvis det var Rosøvner og Anna, som vært parster av foreldre noen. Det var så slett ønsken evig om det, at tannbolkron var lekkere, ønsken sier det, rævfester, enn hvis det var ikke gassarion, vanlig familie. Det sånne ting som vi trykker at nok suttja, men ønsken sier. Til nemmere jeg færre etter folk som ganske sosialt et la fyrre. Til lettere å hjelpe til dem som velfør. Nå heter alt bare mye mening. Så det jo økjør som unge går an eie, til å si at det folk som kommer til at dette er midtelen, hvis ikke kan være tære rudd. Og så det fagligheten. Hva sier fagligheten til hva rett og rettvist å gjøre? Fagligheten kan godt si ett, og også kunne godt røyne å gjøre det. Men til ikke visste at lukten kjelte det. Til hvis ikke videre det, så det vet at det alltid bedre. Altså øyelig ofte vet at det bedre, eisen om helse. Så jeg sier, og sånn at jeg måtte ikke kunne gå ut i langt tog til jeg sier, når man kommer så at den eier havn, til jeg sier fagligheten, så visste noen menn det ikke nok mer om det. Det tar hut eisen prøve det alltid. Men nu sier det bare sånn, det så. Så fagligheten kan godt heva rett, men det helt sikkert noen andre som helder at jeg vet det bedre. Og så det til vi at kan det være eisen til vildarlighet som kommer inn, og hva man veler å rævfeste hett og ære, kan det være et eller annet vi, at nå også evne ordentlig nok frem i tog i Ørnland, og smittet det av eller et eller annet. Det kan eisen være. Og så det eisen der vi at man hykker etter hvor tilmelder litt, at det litt øyne nok imisk tilmelder om salarhelse og om demensatlan, krabbamensatlan, og for granskning og personslige medisin, og det litt øyne nok god tilmelder. Som vel jungen arbeid og faglig vel arbeid i jungen. Men hvordan blir det til at akkurat blir det til å få akkurat av kjallene, og akkurat arbeider til å ikke få, og hva det akkurat av dem som angår kjempeparst? Det sånne ting som jeg også ordentlig nok om at man kommer som det borste fra, og selv om man går rundt det allikevel så godt som først år å få akkurat på. Det hender akkurat først eneste år. Men selv innenfor det til atlander som gjort der, her det ganske 15 tilmelder, hvordan spiller det så til at man vil 2 på 7 år? Til sånne ting. Og anker kan man heller ikke velge pura frukt. Det ikke visst man har størrelsfatsen til det. Så anker det blir veldig eisende etter hva det blir til av mannen, av folk. Så at man kan kanskje spørre om det anker for nok tilvilt, eller om det kanskje tog at man eisen i arbeid innenfor et nyttig etiske rom, her man på en eller annen måte hever denne holdningen når man skal ha flest mulig folk skulle få best mulig helse. Og ikke ull. Jeg vet ikke. Men jeg så omgang det og givet om til at ull som arbeider, og som innenfor et øke, færa til arbeids for å gjøre det rette. Og ikke virkelig å gjøre det godt. Selv om man kanskje ikke alltid ser ens på hva det rette. Og heller ikke firkvunn. Hvor avgjør rævfestingene og hvor etiske hoksene det? Det eisen sånne spørninger som framme. Det fagfolkene? Eller det fagfelle? Eller det at han eneste ikke politikeren, landslagsfolket, som sier nå ferger han da ved? Eller det lukten ikke? Eller det også avhåfelle? Eller det miler? Eller hvor det? Det øyelig ringt av sitt året. Det nok en blanding av utlånene, men
Man kan godt ha lært henne fortsatt så kommer ut att så helt är det festningar i. Så det är öliga nog imisk folk som är involverade i. Men här vi arbetar vi hälsa till ut, alltså vi är innanför det här pliktetiska, till att gå så vidare det som alltid ligger av hjärsta. Och ta det här vi har generella tjänster, alltså här var tillpå som du bjöar utlån, till dömos, där du gör screeningar eller vad det ska vara. Går en god om att det är rycka utlån. Till man vet att den bortkropp som huvud troplast inte på samma måte uppsöker hälsoverket. Och till det som eisen kan ge jaunvirje mittlån ökjör. Heltar hoksanon är viktig och eisen till att hava nok av starsfolk. Och ta vet du gott, det var en kämpe avbjörning i förrjön att hava det. Och man har gjort nok vitt att det syns i Arne, rönt att finna utvida flere. Och det är viktigt, och det är eisen viktigt att hoksa starsfolk har rukt och menning. Tog att starsfolk är anbøye. Lugga mig kvar du är. Och så är det eisen att det är strøye som är i mittlån till akutte tjänstnar som är lövel dig här och nu. Och till att arbeta ganska förebryggande och ut långa banan vi gör ting som kanske inte är akut idé. Till eisen en sån kamper som är alla tøyna och till alltid lättare att få pengar till det som är gott. Och jag må bara säga att det är ofta väl lättare att få pengar till det som är allmänt framme. Det är bara så. Så att ta människa så när man häver och till etiska reflektioner som man på en eller annan måte röjnar att göra sig till skjutsast aktor och i akra handlingen. Och akkur rikkar och akkur femmarna blåa gott och akkur vara minne gott. Och så är det det. Och så är det kväll kan man göra bättre. Alltså jag har alltid det att också skulle göra och egna lösningar till att akkur göra och kvar fall rätt för till och leva långst. Så och pjust inte bara helt alltid hitcha efter bara att hinna göra också lära åt det, men göra och egna lösningar och kanske då är det bättre att ha en strategisk planläggning om vad och hälsoverk ska bjöa och vad stöj och vill jag vara här har alltid utlova sagt ju nog var man vill vara en norrländsk stöje att etisk råd finns ju så sätta stånd för jag på en eller annan måte att hjälpa till att bygga för och till att täcka till etisk tropliga diskussioner. Det är alltid till förnämt att bara inte släppa undan och hålla etiken till att strömmalning som jag nämnt. Så man sätter ett hälsostörre eisne av stånd som eisne på en eller annan måte kan vara vid till att hjälpa till att räfesta. Så att det inte blir aktion för något upp till den enstaka, men att man helt röjnar att göra sig strukturer. Och man röjnar knyta sig att WHO och arbetar i universitetssjukhuset. Det alltid är goda lösningar för att han vägen och att man kan ha en mer djungna process där man räfester. Och att man alla tog in och huxar det till, man snackar ofta om synd och kynna, det gamla året att man är i synd och kyn, att man har bara ett likamliga och ästne salarhälsna vi och inte minst social forhold och ästne ta antaliga. Det är utnyttning. Och avbjörningarna var inte färre, alltså den töckniga människan gånger kött, det var inte hon som för att sätta avmarschningar för vitcheron, det var etikron. Som för att sätta avmarschningar. Eisen för vitcher till på något långt man vill färra. Och man kan bara hitta efter den diskussionen som eisen vill framme nu om teorier till visst särskilt förskersjuken om man ska få skrina för det. För tutschansjuan ta veta sen upp jag vänta och ta blir gjort en filmer om det jag vet inte minnas det var inte framme. Och jag helt att kanske är detta något som också ska färra till att arbeta sen det gör vi och kalla alla flockar in att området som det är kan man göra och vid det och ta gånger 2 sekunder till den första säger nu förstår jag för omkring liva och så diskussionen är färdig och tror blod så tror på och nu kommer man att toucha att han så ska jag tänka sen det bildchen så att här vi att här var något särskilt check om tropol owner till är viktigt. Och så att här åt det ser tänken vi tycker känna allt det här tycker vi har nog bättre
Men min nye stå er også til at ta du flyttet det, eller ta du arbeid innenfor heter øke lika mye om du er ute ved sjukkersansjene, eller om du er i politikken, så har det for meg også vært et innere strøy i midtlandet der vi pliktetikk og nyttetikk. Så jeg ser at det er ganske oppfunnet i det. Altså, hvordan kan man hjelpe utlån kontra til at kanskje rukke fortjentjen bare til en parst. Det er alltid ordentlig tropålt, og det er så som man kan miste svunnen av. Og fortjentjen er sjående en avpjøring, men hon er ikke særlig avpjøring innenfor hjerteøkjer, hun er en avpjøring innenfor utløkjer. Det er ganske mer det etiske som jeg alltid. Og så alltid et som man skulle lære å kunne gjøre, at det er ettermiddag nok mer. Altså man setter nok ting i versk, men man ettermiddag eller lytte, og man har kanskje ikke så nok haktøl helt dørt, eisende nøyot, noen forhold i hava, styrket han barstånd. Og jeg har alltid etikker fytler eller lytte og i tjetje. Det er kanskje tåsa ut fra helt enn moralsk funksjoner mye. Og det gjør kanskje at en av store arbeid vil ofte lukta starsfolkene til at hekker oppe i systemet og vil man ikke refeste. Til det ene, og tar man refester og hekker oppe i systemet så skal man også vite at det som du har sagt til Janne, at det er makro og mikro, at det er noe som halter til er bare makro, mikro og hit. Så skal man også vite. Og her har vi at arbeider vi pliktetiske, for mer er det som kan gjøre jævnretten i helse. Tog at anker må være eisende rutten til dem som ikke kunne råpe herst. Og har stadigvæk økjør, har også nesten ikke tilbå her, eisende innenfor det allmannverk. Så at utle ikke har gått helseverk, og det skal sjående planlegges til fremtiden. Og man planlegger ofte til dagen i det, men til avgjører som man teker i det, eller til avgjører som man ikke teker i det, det er det som mynter fremtiden. Så at jeg har også sint langt frem ut til strategiske, til jeg sint at jeg sitter etter vi nå, det sint en mangelvøre. Og så er det eisende til vi, at hvordan langt skal man fære i at oppspåre sjuke, kontra til at vitkjøre. Skal du bruke orske på å fange tullia, eller skal du vitkjøre til som er godt? Og så finner du en jævnvei med til det. Det er alltid er en fremtid avpjøring. Så jeg har alltid hatt det vært i årene, jeg har tog inn i færren, men så har det vært bare ut fra sånne ganske vanlige konen i veien. Tusen takk for det til Siri Stenberg. Vi får nå bare bjøre velkommen til Hjørdis Morsensen, som er nå utnevnt stjåre av allmänna verstenom. Og hun sitter bare nå og rønner for å være mikrofonen. Det er alt Rikard? Ja, alt Rikard. Ja. Yes. Så er det med for å hete Rikard. Her. Ja, hei og Tommel. Jeg er som sagt nødt til å stjåre i allmannversen. Og kanskje er ferdig å begynne vi å si at jeg synes stått om meg selv. Jeg ble stjåre 1. juni, og har vi arbeidet i allmannversen i 16 år, Arne til. Sørste år Arne ble stjåre arbeidet som 13 års stjåre. Så det var bare helt stått om meg. Men jeg er så bøyen vi her i det, å ta seg om allmänna eller iveskriften til dette tiltak er rævfestinger i allmenn helsetilbud om hva er rett og rettvist å gjøre. Og heit av mine fyrlester er så rævfestinger av velførerøkene i Mara Breionhøpe og etiske holeinger. Og jeg er glad for at jeg skal røye teker dette tøytninger mye evne opp, og er enn mer glad for at videre bøyen vi fra allmannversen. Så jeg er alltid at det er tørver av assotsiane helt av velførerøkene. Tar man gjør akkurat innenfor helseverset eller sykehusverset, så hever det som oftast eisen en avvarskan av ta kommunala geiran og den allmänna geiran. Så takk for det. Og vi har
inte bara starsfolk och lejare, men vid öll, alltså politiker, borgare, starsfolk och lejare, vid har öll en felax AHA, och jag tillfönke som väldigt skyndsamt brukt, och att det är rättvist brukt. Och så kunde vi spela om hur det så nöjligt att vi skulle räfesta, och ja, nu kan jag säga nummer 4 av 4 letterhållare här, så det är vant för endetökon. Men till med annat så är vi så en öktan törv. Allmänna verset har sett i årene se en öktan törv av välfärdstjänsten, och nekbönder av att i framtiden för så en framhållande ökt trust av välfärdstjänster. Och vi känner att demografiska avbjörnsna är just inte göra så nek vi henne, men alltså vi är färre äldre och vi får färre böten. Vi är färre skattealdare och färre händer till att arbeta innanför välfärdsrötsen. Och så är det så att jag ska fortsätta tillfånds. Och så för jag säga synter om gångterna och i allmänna versen under sista 20 årene. Som inte visar, jag får inte så nekv in i dessa tölene, men som mynten här visar så har det varit en stor växter de sista 20 årene. Och vi kan se här att vi 22% ökning av fortjallånen. Och startfölsen är ökt vid 4% i allmänna verset de sista 20 årene, och det är en stor ökning. Och det är glädjligt att det visar att den politiska skipanen har räfest allmänna ökje. Det har det varit törver av dessa sista 20 årene. Men jag hoppas att vi kunde nog helst bli samt om att det som vuxen kan inte hålla fram. Och hva skulle vi så göra vid det? Och nu säger jag snacka för min egen råkning, men jag håller själv inte att pleneklipparen är den bästa lösningen till det. Vi skulle helt för att efterhitta skipannar, hos vi arbetar, och så på att han måste finna löster så vi kunde tolma vuxen helt än att spärra. Så vill jag nekv. Och det här är så, jag kallar det för sti, jag vet inte vad jag kallar det för, men det här är så till nivån eller det som är i tar man räfester, alltså och tar man arbetar allmänna versen, så är det faktiskt att allt showa nivå som är vill en allt showa lokava, och det är med landa breksottmalen och mannarättande sottmalen. Och så kommer vi ner till där förskolelokalerna och ta politiska avgöranden här i Färjön, fortsättningen och andra förskolelokaler som vi skulle förhålla oss till. Hade makro. Och så kommer vi så ner till där fackliga räfestingarna som är mikronivåer. Och det är det här vi kvar här var vi så hittil någon. Kvar till på här var vi det hittil någon som vi kunde bjöa. Och te fackliga räfestingarna tar färra så fram i allmänna versionen innanför tar karmar som är akongivna, både lower karmar och fortsättliga karmar. Och så får vi så skulle vi så fundera hur så skipar vi så hetta öch. Och så hej atla är att säga, men nu så atla är att säga till att oj öllon hästen här arbeten vi lower smoj och fortjar arbeten ligger där öliga nekvar etiska räfestingar. Tar man ger arbete vid sån här eisen utan facklig räfesting så är det öliga nekvar etiska mätningar och hodlägningar som kommer upp och i tog arbeten. Så tar vi levna att eisen ger här hemma till åkon. Så vi ska se syndrom allmänna verset. Så är det som jag säger Johan, den grundläggande räfestingen händer av politisk stöje. Vi lovar kommunen och fortsätter att landa och imenskon öron avsättningen. Och så har vi den lovarbonde verksamhet, och det som inte är lovarbonde till öra mest till imenskverksamhet, och så är det att allmänna verksamhet ger sig fackliga räfestingarna kvar vi kunde skipa
tilbå og tjenester innenfor givna lovar och fortsakarmar. Ja, vi har affärer sin dratter på en. Nej, gott. Och allmannaverset arbetar det mesta arbeid som vi gjør i allmannaversen og kjenner ikke startsfolken snur seg egentlig om at arbeid ut fra en lovgave. Startsfolk arbeider kvendt det vi avsettingen i en lovgave, hver det gjør metingar, og allmannaversen vet ikke tjenester uten at det gjør en sosialfaglig meting, og at en fyrsnikker avgjør etikken, ut fra en avsetning og en lov. Og det også det ikke måneder av tog imot til at man arbeider i sykehusversen og kommunen. Men det så bråter allmannalovene. Og her stender det at allmannaverset gjør av hva en hatt hjelpen som lov skal veitast. Og så det akkurat som 3 parameter. Vi skulle hitte etter tørve og ikke til de enstekke, og vi skulle gjøre en sosialfaglig meting, og så skulle vi hitte etter fortsalige raserom. Det vill säga vi skulle räfästa innan vi har givna karmar som vi skulle räfästa innan 4. Men så i alla hesar vitjerne så skulle vi trycka jökneskickne och rättvise. Och alla avgör som vi tecknar skulle vara lättare att skilja och grundarläge ska lukka som vara klart och tydligt. Ja, och så det omfram till så skulle det som vara rättvisar och vi skulle trycka att ödla var så med ägångt till tennasnar och att tennas stöj i jämt runt omkring. Och så att jag ser syndrom avbjöingar mot till det. Att inte eller de flesta inte att ha tennasna i näromkvarven här ska bygga. Men det kan vara en avbjøring, at ja, tjeneste støye i alle bygden og bojen og fargen. Og avbjøringen at ta være tjeneste når øye små borter, og til flere økene det kanskje bare 1 eller 2, vi så mye avbjøring. Og det kan være ringt å få startsfolk støast, om det ikke part av en har faglige startsfeller og part av en startsfolkehåpe. Så det här lukket som tar avbjøringene som men uitøy. Men annars dekkar allmannaverset allt förjar fra norrast til sunnast vid Tænaslund kring förjar. Och så det här vi grunnet av vi har ett man ska fortsätta lite rasarum så kunde vi inte trycka att öll få det som det kanske inte men heller kanske inte som det här var törva men det må få också minne än det som det var törva. Och det kan göra att det blir onökt. Hvis det enten får en søytan, eller det vil sette på i lista, eller få akkurat annet enn det som det har søkt om. Og det kan være krevjande bare for startsfolk, men eisen for de som søker om nekka. Og så det området vi minnes til at det skipanen eller systemet som tykker avgjør, og ikke til ikke enstekke startsfolk som tykker seg avgjørende. Og så får jeg si syndrom som byrjar vi innleitningsvis, så det her vi avvirskan og i ræfestingen. Alle geirar har sin egne AH-mål og sin egne gjerandsted og sin egne verleika, men vi vil minnes til at imse geirane avvirska alltid æra geirar. Og nå tar jeg sier om føresystemer, og jeg halde det hei vi innskillet om vi det førjon, som har allt att picka lite land. Jag bygger 500 000 folk. Kunde bli bättre till att lägga välfärd och öka till rättis ut från en halvdagsskjønne. Om vi inte också haltna så kan det komma för att vi brukar tillfångeskrift. Och det vill säga borgaren eller vi samfunnet vi får inte någon av räffesingen. Og så det til vi marskamøten til enda ofte i avhøkken og strøye mittelen startfolk og av de yngste gærene. Og i verleggen kunne startfolk ikke gjøre vi avbjørnsene. Og det har brukt nekk nøylig orska og på å finne det, og hvor skal gjøre kvæt, og hvor eier noe avbjørnsene av sin her.
Och det ändrar oftast vi har borgaren färgerna vanliga och tyvärr flera för och virliga vidger. Och ända mal och så hooks jag vet inte om jag ska kalla det köttsifte säger men ganska nog så köttsifte säger det är ötlis här marskamotene och parallellskipaner att här kunde man färg hukt efter vi tog ända mal jag finns mera sammanhängande tjänster och att tillfället blev brukt mera kinsamt. Ja. Och så är det Siri var resten in att så är det alltså räfästning men akvarium grundläge är det vi skulle räfästa. Akvarium grundläge räfästa vid alltså det här var vi det för ju något haktöl och något granskning och så det ettnast och kunna ta avgörande en faktuellt upplysning grundläge heter en spårningar Ettla snurta sig nekon personlig AH-mål, kanskje einstaklingar og milar, AH-fel og fagfel og andre som avvirska. Og det skulle det sjølvande eisne gjøre. Det må være en kombinasjon av bavon. Men jeg også vi må strempa etter at trytja fakta og neutrala metingar grunderlig for den ræfestingen og fordeilingen som vi har gjort her. Och så är det hur hever så det är ju politikerna som sätter karmarna via smuja lov och eller via vitla smuja lov och sätta det fortsatta karmarna men hur är så avbyrda ge politiska skipan ta nej och vitarna räfesta utfrån och det här var vi så kan man säga men en tojande uppgåva till allmänna versionen är alltså gott som görligt att läta åkara vitan till tej som skulle räfesta och smuja lov och så att vita hur eller ha ett gott grundläge att fördela utifrån. Och allmänna version har faktiskt ölla neck faktuell som det går kunde vara AHs kanske färja granska när ju oj. Och så är det något etiskt dilemma och virrer kan man säga som vid jaunan komma i allmänna versionen. Och det heter här vi kus skipar vi hese tillböjne skulle vi göra det som är bäst för den enstaka eller bäst för de flesta alltså skulle vi ha enstaka tillbå eller skulle vi skipa och tillbå i tajmon och skulle vi bjuda favon hjälp skulle vi bjuda nekva hjälp få eller minne hjälp till nekva så skulle vi prioritera 2 boplats eller skulle vi helt säga vi prioriterar helt till 20 borgare så får ingen boplats men öll få omlatting öll få en avlastning och det här är så som vi alla tunner och som vi är gera alla tunna och i allmänna men bara för att säga att det är liksom det som rör sig av etiska dilemma och så det självs av göra rätten som alltid är äsne uppe och väntar och imon till omsorgarna skiltna. Och det kan vänta på vägar. Det kan gott vänta att han vägen är att allmänna vers inskör av bjöa och kost och vill veta till på men borgarna vill inte ta emot det och omvänt så det ligger nekvetoj och så är det här skulle vi förebygga uppsöka mera eller skulle vi boja till skajen faktiskt är händer och så pröva hjälpa ta. Och så till sist allt är allmänt skipa det men skulle man huxa affärer och mera skipa samstarv i civilsamhället i framtiden. Grannalånten är längt fram just här och det är förjar nog egentligen eisen. Vi har otroliga nek folk som arbetar själv på det så nek är runt omkring men kunde man finna ett spel på en annan måte kanske brukta mera. Och så till sist kvart i framtiden, hur ska välfärden vara i framtiden? Och som jag visste inledande så är vantarna till välfärd att hennes öktar nekv senaste årene och välfärd är under truste och jag hoppas att törvor är att göra en strategiska längdtøyer atlan för välfärden i förrjön. Det är tyvärr inte alltid så politiskt spännande tror jag att det huxa bara i 4 år tojarskajon. Men
Men grannalånden runt om oss särskilt Danmark jag ser inte alltid att det är det bästa, men det här är ju ödlen för en reformer alla tøyna. Men nu är det helt öliga reformer i Danmark innanför välfärdsrötsne. Men jag hoppas att här i förrjun, det är inte värt det som vi har tidigast vi så nek i förrjun, men det är alla tøyna nek var spännande verkskattlander och arbetsbölkar runt omkring som gör imisk arbeider och tillmäler och allit. Och det är ofta gå tillmäl, men det är inte alltid att ta vara ticknar politiska avgör utfra det. Och i lötene bara kör badnaverskattlanen och till akkurat gör den hälsopolitiker och till akkurat nyskiparna är sett som heter allt så som heter öliga gå ändamål. Och vi kunde också vanande vara heta till också spännande och i framtiden. Så mitt ønske at det vil gjøre en bra politisk semja om å gjøre en sosiale utløve. Her vil nek mer malretta fokusere på firebygging i stedet for skia. For det ikke er skien i henter. Og så det til, som jeg nevnte, Johanne, vi i fremtiden skal det allmänna tenke seg av øtlån, eller skal sin filsamfellet inneha større åpert. Og en spårning var om brukere gjølt, og Johanne, det en vever affære, eller ikke. Tryggingar og brukargjöld og privata tjänster, det något som kommer nek långt i grannlandet än det är inte men vi har eisen till förrjun, folk trygga och så kunde de färra privathospital eller åkost och få en diagnos eller en kanning eller åkost. Så det är eisen i förrjun och kanske man ska ta en dialog. Jag säger inte att man ska eller inte, men inte man då och bryta det vi huxar om ett solidariskt futja en solidarisk futja välfärd. Eller det något som man ska huxa in. Det är bara framtida tankar, inte något som... Ja. Tack för det, Gjördes Mortensen. Nu får vi få Paul Veje upp. Han sitter på här. Han kommer vid så någon perspektiven som förvände laknastjord i sjukhusversionen och vi Tryggvon Röntgen som lakne och arbetsmedicinare. Tack för det. Tack så väl. Är mikrofonen fra? Hör det? Jag har skrivit sånt här. Jag vet inte om jag får bruka det till att nu finns det en inspiration från en god folk som har varit hos oss. Men jag kan säga för mitt komma så det jag kan snacka också något absolutamente tror att jag har haft olika hattar och för exempel den kliniska eller den laknafagliga hatten här som till är då ser det för falska till ett perspektiv som har varit en part av min liv. Jag har även haft en fyrsittningarligen hatt vid först som laknastjord i 15, men jag har även varit laknad i radio för allmänna verktyg. Så jag nått fors och vi arbetar lite och showen och styr. Och så har vi även en nog så stor folkhälsligen hatt och att jag vill forma av fyrbyggaran och folkhälsoran och rosträckaran allt möjligt och jag nu mer än 5 år. Och bara nu är det forma för arbetsomkvarsraj. Så jag har ångan omskillning för att säga att jag vet inte om det är. Det kan vara att som jag alltid inte rätt, men jag kan se att det kan inte kosta hur fyriging. Vi tar inte det tror jag har till laknalia, till fyrsindigalia och till fyrbyggalia. Ta och alltså är helt att det gör så när jag var misskär med mina kollegor som laknastjord i Jognal 15. Jag har maltrakterat där och skältat där och skåren nior och gjort allt möjligt. Ja, det påtog mig att forma för laknafällor från 2014. Det är som en slags båt som är avlad från mina sjöar. Och ta minns det att jag säger, oj, vad ska du nu göra? Alltså, så säger jag mig nya och gjort några teser som jag har helt med till att jag inte var forma över här. Och i halvt här är alla i rattare än. Och det är ju näka för och in i sin dilemma om hur vi räffästar. Det som jag säger till att laktanfröjlig kundlägen och förlägen han minnes och Jesu Aron vi rukande fer. Det är geran bär.
Så mest er sjuker som avur ikke kunne grøvast, nu kunne grøvast, og er sjuker som ikke kunne tolmast eller linnast, nu kunne det. Og jeg får ikke tenke at sånne dømer til det ble så, da ble det så petitesset kjent. Og eisne helsestøv som avur ikke var råkna som sjuker for å være til, og vi kan kalla det for eksempel at suboptimaliteter i starving, altså funksjonen ikke det som må være, om det er så færre sjukheid eller ikke, råk vi det færre sjukheid, til det damer og vel, men det er færre bedre til av vittjer som er sånn suboptimalitet. Og så til vi kommer at altså, ICD-12, altså International Classification of Disease, kommer å vekse større i kommende år. Krøvene til markfeldet og kostnadene til kanningartål for å vokse støvut. Det er som tålen for det til å gjøre greina sjuklingen til lytter. Vi kan teka for eksempel MR-skanningar, PET-skanningar, operasjonsrobotar, som jeg har hudland å nevne her. Det gjør som om det er nekka science fiction-aktet, men min påstand her, sitter Elenborg her, Thomas Fyrkjemmer Elenborg, men jeg husker at hvis kirurgien skal overleve hele landet, må vi deres forfatter i roboten. Jeg vet, det kostar 20 millioner. Bætan til abdominalen. Vi kjenner vi mer og mer spesialisere og sauna av stårund deplon, vi ser forlegge innan avvis og avmarsk omrei. For eksempel cancerkirurgien. Det er ikke så leis at vi kunne sita av en lutlund deiligere grønner fløt og her, for eksempel oppe i Gazatel her, så godt å sita. Det er ikke til, sannsynligvis vi en par av medisinene samlet i Düsseldorf, for eksempel, ikke en gang i København. Og det er av landskjøkhusen, tar i København og har referanse og kvart Aalborg, altså vi sender nye, og vi kunne slett ikke fyrst til at det blir til av livet uten et tungt senter som vi har alene og opp til, tar vi der og tar vi der spært av en sjukling som vi vet hva feil er, men vi vet eisne at vi kunne ikke kjeva til vittjer som skal til, og tog vi leier vi først Atlantika natt for en rikva penger. Og han tar spesialisera og vittjer det planer, tar for at ikke nødvendigvis at halda seg til landegrensen, det sier. Nei, vi at kunne greina 20 så vel i førjun, at vi kunne stedfesta hva vi ikke kan fære fram fullgått. Og dette er noe vi prioriteringar gjør. Fra tål for at det krever at tale av serlaknen, vi som forleikon, serlaknen hoksa eisen i allmedisineren, her vi stadigvæk i en undertale. Nå snakker jeg rent lakna litt, og det er ganske sindre anfer her, men ser bare fra min vinkle, så eisen til en prioriteringssak. Skulle vi satse på velutbundna spesialisera i arbeidskraft, og for meg det eise om vi skulle kunne fortsette å ha et helseverk. Hele vavren for å være dyrere, men han vil eisne virknare. Og då kan det være sera relevant til som sagt være åren, at det kan skal være på togene at vi får gjøre opp hva vi egentlig spærer at vi innfører gåa noe vittje, vi altså kirurgiskar eller medisinskar, så vi egentlig sier vi er ikke bare øyeland, vi er faktisk noe som har løst et problem. Det løyver ikke timen vi liagikt, det er ikke det samme idé som det er, og så framvegis, eller inflammatorisk tarmsjukum. Jeg skal ikke åkken føringen til lunge støvut, og til kommer så vi har visse et øktale degenerativ sjukken og utan høv og aldersbalken, og til må vi eisen for å takke støvut til hva gjør vi her, og til vi skal derfor ikke inn på at nå, det som vi pleier å kalle akkurat brennende plattform, hva gjør vi til som kommer boltrande og som ikke klarer seg selv og hjemme i hus. Til eisen en prioriteringssak. Så sier jeg her, og det er jo litt sånn politisk, det sier vanlig laknatjeneste eller vanlig helsetjeneste, til å ikke kunne delge seg fremtøyene, tog at dere borgere har midlene vi hånd. Vi ble to som Dr. Google var vi i konsultasjonene, og vi ofte har vært ofte, og man skal møtsies og modereres og hvert og syn på NGR, at akkurat kontar og i helsevesenet kommer være kønare og vite hva det er mulig, bare diagnostisk og eisende vittkjærlige. Og det kommer å se til åkken i særlige støver, her som vi ikke kunne kvavotiver, at vi ikke har gjort
akkurat prioriteringar av pura grejung grundaleg. Det är en ärlig ting av fatak och hvis vi det är det här i förrjun, det har kommit till kurs här, jag tycker att tankar om, men det ska vara greit att vi inte sitter här och röjna bara och ha tivor, att vi inte har rönt att finna och där optimala lösningar till en avvisan sjukling vid att se diagnostisk eller vidgera lite. Så i 2014 tar minst att de säger att folk i samfunnet är det så greit, hva det är för ett hälsoverk vi vill ha, om vi vill leta standa till som nu, alltså i 14, för att inte kunna säga att vi har lika gott hälsoverk som Grannland. I alla stövande månadebatterna, men än är vi har vi kurset tråd innanför av oss fagfolkar med landa med en äkna. Men tack av detta nya golvet, så märker jag att vi sitter vid en folk i Vräåkon som vi skulle förklara, nej, detta kan vi inte få tillskott till, för tröjorna är det ofta nämnt och sempig eller vegovi eller vad det nu kan vara till nekdömi för exempel krabbamenshalva eller tan dyra halva man brukar till liagikt och är sådana immunsjuker som kan vara överanstyr och sitta till alltså en laknen som sitter här och ska säga nej, det är det inte tillskott till. Och det är alltid läge och att man säger det. Tror jag att som vi kan komma till om man har löt och ta fram en fyrsidningar tog ta han gjort vid eisna medicinlista. Vi satt och det var Eo Högna Bayer, Högna Jonsen, att vi ger en lista ut av medicinen som ska brukas här och det var inte väl mottryck. Vi tog han billigaste och effektivaste, men anyway. Så vi så sitter här och nu är vi mitt inne i en prioriteringssituation som är huxet till att ett ska egentligen huxa ju om detta var det. Och vi bedlagen inte in som kliniker att vi skulle sitta och bestämma för helvete ska brukas oansett pengar. Så orealistiskt är man tog inte. Men det som, och vi, så finns det vi känner till som kan man säga att man har i Danmark, att man ger serfröingar påskar som vi armslångt från politiska valten ger goda anbefallningar, goda rekommendationer, eller avsättningar, som det bör inte vara milt. Men jag vill säga från åkara så, och nu lägger något hållning in här, vill säga att hvis det skulle få åkarna administrera det, så må det begrunda det på en måte vid begreppen som vi skiljer. Det blir inte till bara att komma att vara flossig och säga ja, utfra, vi talar förresten här någon etskong grund och så att inte komma an. Hattar kan jag inte bruka för någon sjuklighet. Du må fortälja mig kui. Och det typiskt vill det vara till att evidensen för effekt av medicinen han är vajkor, det ser utlägg och så nek och immun till prysen och så vidare. Det är flera argument, men vi må som brukare, alltså som laknar som sitter i för sjukligheten skilja till argumenten. Vi kan måske tala om det bagefter på dansk, för jag tror du känner den där diskussionen ut av in. Men så hade det väsentligt punkt från mina så att det finns att det är sitta nämnt ur till teknologivärderingar och till helvaksvärderingar och kvart så in. Men låt oss skilja tycker tankar så läser vi kunna bära tankar vidare och förklara en ordentligt. Så är det där fyrsidliga liationerhåttne. Och här var det så lätt att jag vet inte hur det blir till. Det kom och spurte mig att jag var största nysätter i lakne. Och nu inte för som jag kunde vara laknestjåre samman vid Högna Jonsson som var stjåre för hälsoverk. Det var ett hälsoverk för jag inte tror i min sjukhus. Och jag säger ja som är bort, men det är så det. Men det nästa inte att han har sagt look vi starvar till nästa år helt jollar skulle vi skera förlåna till hälsoverk 15%. Boom, even not. Vi nu då kurser vi fick fullständigt fria händer. Det ska det säga. Det första åren bland av politikerna inte på i syrg för en skäria jottan få skåren alltså raxten i 15%.
Och det var må jag säga en uppgåva och ta kommer minst det att ha kommer vi verkligen in och i essensen av sån här hur så prioriterar vi. Och vi för så gång då hade näkvar diskussioner och det blev så till att jag visste vi skulle prioritera det viktigaste och det viktigaste till diagnostiker och diagnostiker och så vitcheren och han rökt som en nej fyra att främja bei diagnostiken och vitcheren. Och han som måste betala tandprisen var så fiskligt till av sången. Jag kom så av galösen till att säga Jonkron sammanhängt att vi skulle skilja hotellfunktionerna och det har vi hört så gärna. Men det som vi väl vill säga till det att ha varit det inte ordentligt att vara så populär som det är att vi skulle lägga om fram inläggning till ambulant för sig. Så enkelt det är. Och kostar inte, det ska jag inte repetera för tyckon. Men det är ta kommande sjukhus och ta komma snacka att han har till illa stå och vi har sån man och hade sommar det här minns det gott och vi och det var nästan en hyggelighet ut och läsa klart en granskning av Paul Johansson skriver om hur det var lagt in och lite stå och samma vi det är färdigt och det är alltid medicinställde ser firman att inlägger karton med den två tror jag det är alltså det är något helt annat sjukhusverk vi har det men det var han prioriteten vi gjort det vi vill ha tandparten nyer och det check som det check det var några ålder och bräck men det var så till. Jag minns en kurs ringte vara affärer EU till mina julakna kollegor hade vi Trulö och Mila och eller vattenvakt Miva och verkvakt alltså julaknarna att göra första hjälpalakna lägga väck. Det var så kommun julaknarna måste upp på nattna att göra till arbete som underlaknarna eller enkelaknarna inte klarar. Det var not amused, det vill jag minnas, men så lös är det att du kan inte göra prioriteringar att täcka och ödlvera glä. Det ber inte till. Och det är en också viktig lektion av ordningen att prioritera. Det här är ingen fri lunch. Ett annat område som vi råkar vid att vi sitter och bor efter det ska ta oss om till det tror sjukhusene. Det är ingen ivig om det att det är en sån ung ekonom som Högne som kom från finansdepartementet här och i danska centrala administrationen och är som också teknokratisk och för sitt sjukhus är det till irrationellt och en landbakare. Och så för det gång vid det. Och jag minns än att det kom till första styrelsefunden av Klaxvik sjukhus så säger de att han gamla från första krutje Klaxvik. Jag det var uppe till lesen topal. Jag vet inte det var någon med men jag kan se där hvis det tid att lag krutje så här var vi där färdiga vidare klar. så men ta finger vi grätta vidare från politiska skiparna till att det var ett faktum att det var 3 sjukhus i förrjun. Så och har uppgåva var inte att nylägga sjukhus, men att skipa det så läs att det som vi kallar det vid Asana att det var geografiskt att det sjukhusverk som var geografiskt ställt att trimma stövon, men vi skulle trycka att det gjordes en funktionell eind. Det kommer vi så tycka på om det blir. Och man blev skipa så svirar att alla försker att alla andra förska sjukhusverken skulle arbeta vid samma intensitet. Och det mest är starfolk ska vara sjukhusrektorfröringar, bioanalytiker, skrivare eller läkare skulle redan lyckas köta ödeltrim i sjukhus. Om man rättnas det kunde vi diskutera. Men för mig är det pura grejt att vi kunde vid det nöjda ta stöd till det här. Så visst är det en politisk realitet att det sjukhus nu det betyder att till några arbetsplats som är tydligen mycket för lokalsamhället. Men det är ingen grund till att ha kirurgisk vackla som gänka här. Ta i stövande landen är som man är vid okända flottning. Och jag hade fast inte för långt ut i det här så vidare det var det halt. Men och med hinvägen har jag sagt det och det har vi sagt många gånger. Törveren
er støvut vaksande for gåa rehabilitering. Og rehabilitering er ikke bare at vennja en vødda til noen andre ting. Det er for eksempel å komme fyre seg mentalt atter og komme salalige fyre seg. Rehabilitering er et bredt hodtak som jeg vil være som kommer å fylle noe framtøyene. Og jeg husker at henne sjukhusen er godt kunne tidsi seg av tog vi større vi har omførleik. Så det er ikke folkehelse sjåna meg. Her kommer vi være ganske sint mer visionærer enn heter her atterløydande beskrivande. For kvart tar vi snakk om prioriteringar, og særlig at man er kommet og knup og i tinsjonen, vi penkon, så kommer noen og sier, ja, vi skulle gjøre mer fyrirbygging. Ja, og vi er pura samt. Fra en folkehelsesjån av meg er det samt at vi skulle gjøre mer fyrirbygging, og vi kunne gjøre noe mer. Men det som ofte har vært glant, det er vi sparer ikke penger i det vi har fyrirbygging i det. Fyrirbygging tykker tog av virka. Det er så imest. Sånn gang virka nok skjøtt. Men hvis vi tar ikke for eksempel til å gjøre oss av røyka, så å få av kanseren til 25% av kanseren som er den etiologiska fraksjon som vi kallar det den parten som tobak är ansvarig för. Hvis det ska färra veck så tar det kanske ut vid 20 år har vi sucha enda resultat i här. Så det är mer än att välskaj. Och det är ju ett problem att det är tunga profylaktiska förebyggingar av atøkene, det som det är prioriteringarna skulle täckas av folk vid politiskt kapitalet. Men de får ikke akkurat selv. De får bare de førerår til for å skrive søvnene. Ta være de kjørt helsemennene og visionære. Og de skulle, jeg kan ikke love at de skriver årene selv til resultater, men hvis jeg er så skal jeg minnes til det. Men hvis vi nå for eksempel høyter noen områden, så kunne vi tykke vi har problemer for jo til at vi røyka ordentlig sammenbord i Åndeland, og vi nok så pro, jeg har hørt i omkring nevna i omkring allmenne fylles i kjær, at vi var nummer BMI som var 4 hakst, vi er inne i kjørlig på at jeg lett det så være, men han sier vi alvorlig oppe til stian, og vi rymelig pro. Og vi har mätvänner som kunde brötas och så framvägs. Men hvis jag nu vi tar inte tobak först. Vi fick och det var vi en prioriterad insats och att få nödvändiga flocksnämningarna affärer från att röjka cirka det var uppnådde 20% akla röjkar och nu somrar var det 15 att synka sen då är nödvändiga flock. Har vi snakket lunch nu? Jag ska skunda mig, ja. Okej. Så, och till vi fick det ner inte 1,5%, men i det tid, röjking är den stora dreparen, det är inte niv om det. Vi snackar om bäge hjärta-agra-kalsing, och vi snackar cancer. Det ber till att lösa vi affärer efter tobaken. Nummer 2, ska vi ta. Vi säger till att 24 sekunder bruka. Jag hade det läcker sak hvis vi kunde lagt om och färre äta som japaner istället för den här fastfooden vi gör nu, nämligen att bruka hausens frukter i bredaste förstand vid eja där vi har en sälja läschelion forme så låt dem komma igång med det. En annan ting och det är en viktig punkt som vi tar nu här och det är kanske som är som formar arbetsomkvarstran. Det är att jag huxar att vi skulle igång vi att omgöra arbeid och daglig arbeid till en hälsobära. Så läs att ungen för arbeid utan han tar en kommer hemator är blivit en syntestistor bäg på kropp och sin. Det ber till, men det kräver bäg en politisk mod som skulle stol under tog och från arbets och från fagfällan, från arbetsgivarfällan så är men det ber till. Vi kommer hålla en rasten om det 1. oktober uppe i sånne store husen oppe i Tjattner. Så er det velkommen til en øvermarska plass. Men hvis vi kunne
hvis vi kunne gjort det, at ingen sider her og bruker bare en finger i 8 timer på tastet data inn. Til oppskriften på å få diskomfort i kroppen. Det blir til å legge til om, så løser vi kommer til eisen skal gjøre noe annet, og så videre, så videre. Så det at onker påtøk seg til. Og så, da siste, så igjen her vi sier til nei, nu tar jeg nå sier at du innenfor så får jeg være hampelig og sier at så det nesten ikke med. Jeg sier bare til at de som tårer å gjøre altså ordentlige prioriteringene, sier at nå legger vi for eksempel om annan bæk innenfor det fyrebyggingene, innenfor røykingene, innenfor kost, innenfor arbeidsliv, så videre. Man vantar ære i framtiden, men ikke til neste valg. Folk blir surt at vi gjør dette her, men det skal gjøres til rasjonell vel. Takk for det. Tusen takk for det, Karl Veie. Det är dejligt att han tycker hänsyn till nervarna jag mer. Vi får få till eller ta för ska fyrläsare hålla ner upp här till Pallborsvunden nu. Det är välkommen till att få upp. Det är ja, uppåt till Pallborsvunden. De borde haft en som mikrofoner jag det som de kunde bruka. Vi heter en här ska se då. Hon ligger upp här tant jag säger. Yes. Jag kan nog nu se att vi är en 25 minuter för sein. Så hvis de må färra och är här så är det här självande skilligt. Det är väl. Ja, här som Pallborsvunden för vi tar mot försk förläshalten och det är Jana Morsensen som är forskvinna och i sjukrökt etskaranon som för alla. Ska ta en mikrofon. Stora tack för det. Eftersom att vi och Lutsinter sökaje så halt ju stän för att vi bor till 18 så släpper tid att spyrja till Pallborre Arn vid runt ordentligt av. Men först var jag lycka att spyrja akkurst. Tusen tack för virkliga avhåvärda framlöver. Eller hållt att höra tankarna är att tycka och ösen från så imiskon sjönaråtnon. Så stora tack för det. Nu är det raststävnan vad är rätt och rättvist att göra som sagt är en inspiration från männingarättland från 2016 och det är faktiskt en ordentlig om männingarättland. Nekv imist faktiskt är uppfyllt av de tillmän som du gör där, men annars några öliga spännande tankar som är här och hon kan gott läsas att nu. Men ja, som sagt, vi är nog ett samt om att rättvise är tuttingar mycket, men det är inte alltid så lätt att sämjas om för att utan märker praxis. Så tror jag lycka börja vi att spyrja om, eller jag är framlövnon, så har vi ett hörsta rättvise kan skiljas i miskan hatt, og øsne som rettvise og sjølver i utbyttingene, altså hvert byter man ut til kvønn, og som rettvise i prosessene, eller som rettvise i urslidene. Så første spørningen er, altså hvert hoksa ditt om, tar vi tåsa om rævfestinger? Palle, du har det, ja? Ja, så rättfästningar det är att du tar näka fram om näka anna. Och välvitande att du gör det så är det inte att du väljer ta rätta och så är det inte sagt att du tar näka fram en öron till det. Jag vet inte om jag kan bruka ta döme men för exempel ta i sociala samhälle lite samhälle så stora sociala statsharmon. Og så ikke de som typisk de som vellært, de røyker ikke, og de som har minnelært om, de røyker. Og så kan du si, ja, det er retter at prioritere. Og jeg har jo ofte møtt i diskusjonen, jeg sier, Paul, dette skal du ikke blanda du til fralsfolk. Men det frals, det reelt ikke vite til, altså, har erkjent til
hur så stor sannsynligheten är för det att det får en allvarlig hälsoskia som de som inte tog av vännan. För exempel det fingarna gå utbyggning till julöven så inte få skilt om här alltså jag måste säga att göra prioriteringar för mig. Jag följde rätt färdigt att det är färdiga som det härliga tilltar och säger att jag ska belära dig om att det är farligt. Det är inte mycket lärligt. Det är rävliga osexigt, men lätt det så vara. Men jag menar, det är rätt färdigt just här. Det är det som jag som ständer på spel. Annars är det alltså en vanlig folkhälsomäver hvis jag inte ska följa att missionska trångterna. Först. Tack. Så tar jag snö rävfästingar så huxa till Paul egentligen om tar rävfästingarna som vi som borgare gör själva och kan rätt vi ta till det. Och får vi göra det? Ja. Yes. Siri. Ja, jag vet inte vad jag huxar, men det är näka vi att hur man kan rävfästa utan att folk detta ner i mitten. Alltså jag har alltid att det är tanken om det att de må häva utlevi. Alltså nu blev det nämnt att det är skatte och skatten kommer ringt år och allt det där. Men man betalar skatt inte bara för sig själva men för fjälterna. Alltså för att lätta stöj och kunna utlån. Och till att häva goar hälsotjänster som är också generella som utlavar utgång till väl eisen till som lytter kan man säga och alltså folk alltså stöj upp generellt och ger och till ett bättre samhälle. Så på en eller annan måte ta som man rävfäster ta stöj i att du får utlevi. Och alltså ta allt är en ordentlig stor uppgave att lust ett time som angår att ta. Så hur ska jag göra det? Och kvar är det ska lusta och kvar är det ska rävfästa till lite här du ser man så är det typiskt du man ordla var. Ja, det är som mer och kvar är akkurat som tandbolton. Jag har alltid att ofta glömma att folk lever i en sammanhang och man är i en social skipan eller ett annat. Och man vet gott att som är mer utsatt för det hälsoliga uppbjörning och visst det är ett för socialt. Så att det arbetet går i hälsa må vara av flera stån och inte bara innanför hälsoverk. Att man ser det akkurat som en större alltså och en helt huxad samfunn. Ja, akkurat. Ja. Jag vet inte om jag förstår spårningen. Först tog de rättvis och så om rävfästingar. Men alltså rävfästingarna det är ju att det här vi att alltså hur skulle vi rävfästa? Och till i sin nivån. Rävfästingar är ju faktiskt att trimonivåerna. Alltså det är lånar och futchingen och så är det fackliga och så är det de som täcker vörnar av hittelne. De rävfästar ju eisne. Och hur ser det här ger det just rättvist. Det var som det var spårningen. Alltså du vet det så just rättvist och det också hänger rättvist hänger samman med jökningsskickne. Att det är särskilda kriterier. Vi tillåter tjänster till ankran eller hälsotjänster eller allmänna tjänster. Att det vi teach utifrån några särskilda kriterier som är jökningsskikt. Och så är det här vi är det här vi ska tjänster eller det kan. Alltså du kan få en tjänst eller du rattla en tjänst till månader att ta i. Och hvis du kan få en tjänste så är det en törrsmetan, alltså så är det han som är största törv som fär och det kan följas orättvist för någon annan. Men det kanske gjort en säklig vidger av nökron om man har sagt att utifrån hästens kriterier så är det hästen som är största törv och hästen man boja eller så. Men jag också det honken examen vi alltså rättvis honken examen vi det jökningsskikt. Och det kan följas öle orättvist. Ja, och så en rävfästingar alltså processen ska vara jökningsskikt. Ja. Akkurat. Att det var ett otroligt kloss och sportstammar och skiljer ordentligt väl att du skilte det. Jag var inte ordentligt sport om. Jag vann rättvisare. Resten du snackar om rättvise. Ja. Jag kommer ihåg det som Paul säger Jan det här vi så utbildning och doktorer som kan röja. Ja. Det var en känd godfröjd, han hade Luther. Han skrev en bok som man kallar för den trallpuntne viljen. Och jag vet inte om det är ganska många det som är min utbyggning är bara trallpuntne, det som bättre utbyggning, men att det bara som läser tankar som kom fram för mig på alla nämnderna för det här. Men det har inte att i vad hals har en slavsöj. Det kunde gått bara samtoma. Men så är det annat. Det är att nu snackar om prioriteringar eller rävfästingar och
så det som ting som rävfästas upp. Och det är ju fyllt till upplagt av politikerna om tar sig att det ska rävfästas upp. Det blir ju bara politiker där går av fällskaper. Men det är ångan fortälja. Vad ska rävfästas ner? Ja. Det är ju så intressant att det inte kommer en boy på det. Vad ska rävfästas ner? Ja. Här kommer så ett annat aspekt in i myndena. Och det är hotar ju vald. Vi nu tror så så pent med här vi skulle göra rävfästingar så är men det är ju till här är vald på spel, här är valdstrukturer på spel. Det är kanske också intressant att pröva att hukta sig på det. Låt oss säga att en stark av fällskapet, han kan få sina ting i ögonen. Och det är så på bekostning av vägen av fällskap, ja. Ja, och look att det kanske vi ska en av de människor kan säga att du spurte mig att vi rättvis och vad det rättvis för något. Är inte så att komma in och komma på att hur man ser det jag kan ha det eller jag kan söva. Och att som också intressant är det rättvis är det något vi finna eller är det något vi uppfinna. Visst du vill säga att det är något vi finna så ska du förklara mig hur så finna det. Hvis du sier det, nei, det er noe vi oppfinner, det er noe vi skaper på en eller annen måte, så skal du forklare meg hvordan skaper vi det. Her er det at det er valgt når gjør myndene. Det er nok fyrbis. Och först så har vi nästan hova spridit på en väg. Hva skal til for jeg kanskje kunne finne rettvise hvis det skulle det være? Det var ikke det. Filosofera sin det bare ganske. Ja. Nej, det känns inte liksom men alltså. Hur snackar du här? Ja, jag vet inte det Katla hur stora tøyene. Jag kan komma en liten uppskåte. Ett liten liten boy. Det som har det som inte rör ju hagelbygging. Det har hört om en som heter Habermas. Och Habermas han har så en sån uppskrift och försämpligt den också. Och det kallar man för en kommunikativ etik. Han asannar til å vite imenskere avskående ting, vite imenskere religion, imenskere politiske avstøy og sånn. Men hvordan kunne den demokratiske samfunnet bli samt om det? Og som sier Jan, dette er for simpelt ikke, men han sier som så, vi sitter om rundt båret, og nå skulle vi finne noen normer, noen normer for hva det er rettvist, og hvordan vi til dømes rævfester i helsevesen. Vi skulle finne normativitet. Og lærke han også kunne til en nevnt som er også ombående for folk. Og oppskriften til hun ganger så ut på hvordan bedre dere er og likle året her til den herredøms frie samråd. Han vet vel at det er noe som vi kan strempa fram mot til det vi kallar for et regulativt ideal. Vi kommer kanskje ångene i malet, men for tog kunne det styre fram mot. Nå, hvordan gjør vi det? Jo, det som er det likle året her, det er at samråden er herredømsfri, det er mest det at det ikke til en økonomisk stisj, eller til en kanskje oratoriske evner, eller akkurat halvtria til en avhåbalkor, men til utelukkende til en argumenter som skulle telja. Det er øyelig idealistisk, det var det. Det må jeg si. Øyelig idealistisk. Til utelukkende er argumenter som telja. Og for at det skal rikka, så må det ligge undergjøre å kunne helt basala regler, og kanskje det mest basala til at vi kjenner til valgte eller til avvirkene som ligger ut i beste argumentene. Han tar seg om tvangsleisen tvang. Det er å si at hvis jeg avsanner at tutt argument er bedre, så kan jeg ikke si at tutt argument er bedre, men jeg har rett. Hvis tutt argument er bedre, ja, men så må jeg gjøre meg under det. Så det heldre at vi kunne skapa en normativitet. Nå tar vi om normene er noe vi skapa, eller det er noe vi finner. Platon vil sagt noe annet. Han tror at normene tar finnast, det er gau og sann og verkra, det er finst problemer å finne fram til det. Hatt en fundamental, hva skal man si, skillnader. Nok om det. Det var kommet Kjell Møller Petersen, og Lutsindre nå, Øsne heter du har empiri og du har noen normer eller normative idealer som du på en eller annen måte må spille sammen, så eller så. Men akkurat det som jeg snakker om, Siri, det rikker ikke ordentlig vel sammen vi du snakker om den polariserer etikken, eller diskursen, eller hva man skal si. Så det er ikke det aller beste krøvene. Men Hjørtis, du snakker også om at det er vi jøkneskikkene. Hvordan er halta tid at vi på en eller annen måte kunne trygge at vi får fætre oss prosessen som er jøkneskikkene? Hva skal til? Det er ikke som det som tid har vært inne i, så er det ikke jøkneskikkene som nå er. Sinter tilvill snakker du om.
Det är inte alltid jungskjønne, og det er heller ikke så at det alltid er lykka. Så anker det er pura greit å suttje at du teker et eller annet ord enn tilmelde, og så det at du gjør. Men anker det er kanskje en særlig interesse til anker det er trøst fra kanskje anker flotje, anker det kan det være også helt annet. Så det er et eller annet vi halde jeg, heter vi at det blir stå som heter armslångt, at det har vært noen ting jeg lyst til bort fra politikeren. Jeg sier jo så veldig ofte heter vi at jeg hadde ikke til leie at det enda for noen ting av mine bordet som av å løsne i systemet. Altså det er akkurat oppgave er ganske mer å finne at det er skipet i fortjensene, og så må systemet arbeide og gjøre det ting som er nøye. Det er akkurat ikke det vitene, men det enda øler nok ting av bordet i forrige halvtid ganske mer forhold til små. Tror man ikke hei helt noe li og midtlåna, så det er noe vi har sterske lesler, og har gjort at man har man tårer at har regler om hvordan man forstår. Det er så det ene. Og innenfor helseverket, her burde det hjelpe at man finner ikke helsestorie som på en eller annen måte ligger i midtlån, som man kunne hjelpe til å refeste. Og eisen til at man hever tjekk her man sier hva man gjør som man gjør. Og eisen hva man ikke gjør som man gjør. Det er øyelig, altså, et å få sett noen nytteverk, det er utgledelig, men ta løtet og teger akkurat av. Da skal du eisen vite. At ta stendet og ensamhetler. Og så er det at det er ofte at han tunker oppgavene, og det er slett ikke alltid at evidenser er for utlands man gjør. Og det tog jo for en og man er bare simpelthen å tege det av. Det er nesten verre. Alltså det är så färre ting för att teacha en low out. Det är ofta det vent i hornet det som kommer en till något nytt. Så det är nog så tro på men man kunde haft ett annat vi att man alltså ett annat slag så var nyskriva alltså så som man hemma i jungskjøkken i processen. Så det är mer det några karmar runt som välja bäge fagligheten men som också samstund jag vet inte om jag säga välja politikern och ett eller annat sted så att inte för nek trust ver av skipan utanför. Jag håller faktiskt alltså jag har alltid hållit det att politiker ska vara öliga varande vi bland inte på faglighet. Ja. Det måste jag säga. Amen. Ja. Paul, du vill det gärna säga. Det som jag skulle säga att jag håller det att i sjukhusversionen och i hälsoversionen här har vi ju en skilt till att skriva nyår till lovarfest. För ordnade uppträdanden så hade det de ska och det gör vi så det ska om när det är färdigköknarna länka journal 100 så vi en person och då vill han ha med till att förklara det som han skiljer och jag vill säga att jag hade inte ju det som inte handlar hälsoverk att vi tar några fördräktare och vi hade vi gör det så bort och sen till kollegor som läser alla tyna och vi skriver vi tar fel alla tyna till korrekt ja men vi så det inte fel så stämde det här och jag hade inte vid det har inte alltså transparensen är stor i sjukhusversionen tatorier säga och ganska exemplariska stor tror att här vill bäj ta faktuella som vi ordinerar men även argumenten skriver. Akkurat, ja. Det som Siri du med andra snackar om det är att onkel du så då man kommer under det vissa skilter rätt att du inte först under det fortsätter arbete så kommer kanske en eller annan lista det har några kanske en tar från sjukhusversionen eller från allmänna versionen kommer lista in och så kommer det ut att något arbete från löktingen och fortsätter nämnt och här det annars är och så kommer några räffästingar på sjutton som kanske slett inte samsvara vid det som inte var om. Och det kanske mer här som är huxa i Paul, inte så nekv nere. Ja. Nej, nu snackar bara för sektorn som ja, nämligen ja, för tandskilda. Så jökneskikne må ju vara alla vägen, akkurat som vi tar vi till mövn runt och att om du så vill sagt att vi kunde kära, men vi kunde inte kära om näka som vi svit i fram. Kan jag fortälja en liten så? Ja, kanske gott, men till vuxna på jag lyckas spela. Att han har på alla fortalt en liten så så hade till att vi så onkel har en spårning. Ja, allt det första året som och Hökne var rumstera och Sigmund har gått och så kommer det för lejarna hem här.
Det stod hva vi skulle ta støv til, og vi skriver referat, for jeg tror ikke så jeg akvarium funnet, det var Hansa som gjør det, og det ble distribueret ut av alle delter, og det var senest ut av delten klokken 20, hver mye det, og jeg til kjør. Og så sier at de kommer vi innvendig inn til kommende, eller mye deg om 2 veker, til å ta endelig ut. Og så kom folk sett opp på alt, at det kan ikke passe at det så oppe, at det noe til likva bare ui, at det røykslør, til forfører oss. Til å si at folk var kanskje slett ikke vant vi at det ble størst og i fotlån åpenleik. Vi vet noen til. Hva? Ja, ok. Anker som hever en spørning til ankeren av panel her? Ja, nu är det Hjörtes Leildötter och en part av Norrskiparna nevntene. Så, och tack till fyrskiparna för att det är så rastavna, vill jag säga. Och nu får jag be till om hjälp. Till så kan man finna av kvar Norrskiparna äga våra rävfästar som trycker rattvise och att ånge detta i middelen och halvför. Jeg får be om teltepostadressen, og så skal jeg skrive det brev. Nu sier som Ekvan, hvordan noe tog jeg vi? Ja, det er det. Det er store spurninger. Ja. Men självande man kan börja via tåsa vid det som Siri säger till en folk som arbetar vid nere kvante och ötsnon som känner kanske så ut äkna och som rai är så kanske det som ska hitta ett första rum och till att kosta att börja och lusta efter tog. Ja. Men kan jag säga något? Alltså till är snackar vi att man ska göra brötningar. Hvis man inte har TV så skulle främja brötningarna. Så är det inte. Att det är så öll einfalt. Så alltså till kanske några vi att lusta mer än man då så ganska alltså att det är ute och finna det är så några kompetent folk allastande som vet gott vad man kan. Så det är nog det som är uppgaven att få ut och lusta och tåsa och vara dialog och ganska vara sånt emjukor i vår uppgåvna och låta den kanske komma sånt ur nekra alltså upp. Visst det ska ha ett enkelt hjörna. Så vi spårningar sjåvande vera för det som tar sig och det som detta ner i mitten till det inte vara spårt att inte ta sig. Att det är inte så kanske inte så lätt. Vad vill du säga också? Ja, alltså spårningarna är mega stora. Hade spårningar om allt att det är som de skulle svära på nämnden. Men låt mig få en annan väg och säga att jag och jag respekterar fullt ut att allt är relevant och skulle spyrja alltså det som man säger om så. Men det må inte vara omskyllning kring att höjningsprocessen tekur 20 år. Vi arbetar vi så det var så vi skulle ha så skulle gärna onkel man tjäna ett ansvar för att få häsa demokratiska processerna gänga kött det vill säga ta folkliga höjringarna och i bra så förstånd höjringarna jag tar som gånger ut i vår det kan vara patient och kom samband med nekver lujingarsöver och jag samtidigt som slett inte 8,4 och det är att folk utskrivare av hospitalen utan att ha finns samband vid de kommunala skiparna. Och det kan inte lätta om sig gänga till att alltså lojingarsövna blir så stora hvis det inte är samband i mitten och hvis det ser Falskene ble utskrivet i ensamhet, ytla til våga familier. Altså, det må være et samband med den gøyrene. Og det er rævelige søver som i akkurat samfunnet. Hva gjør ditt vitte? Og det er helt lavpraktisk, altså, at det kan rettast.
Så hvis du vil ha svær fram her, så vil vi kjøre opp at primære og sekundære greier vil lagt sammen. Ja, et helseverk, sammenhengende. Ja. Men det får nog bort upp. Alltså det är att hälsoverket är ett. Men så då är det kommuner. Alltså landliga är ett, kommuner är ett och så onkel som är häsmen, onkel häsmen. Alltså runt upp i tog ju var parstra då. Men alltså ta enkelta starsfolk som är ute hever eisen en åpert att trycka till att ha folk som det utskriver. Kommer hem till något ordentligt. Alltså så till eisen nägar vi att du kan inte huxa bara ta stige som du är i akkurat nu. Du må huxa om att det är folk som eisen ska ha ett liv att han att kommer härifrån och gör det. Så ta samskifta vi är fagbolkar det är inte ett väl, det är en rätt. Och ta måste vara i utlån, alltså ta måste vara inställningar i utlån systemen. Och ta först du inte just bara politiska lösningar på. Alltså ta måste vara eisen något som är ute och ta en enstaka stånd och det är simpelthen inte komma förre. Men det har hänt då är värre. Ja. Ja. Ja, jag också att till som är här i mina framlöv vi må räfesta ut från en heltarskyne. Så nu säger Paul snackar om han var nylägga hotellvirksame och nu är allt ambulant och så där. Och det säger så självt att det skapar ett trust och ta kommunala och parsvis allmänna verke. Och tar man tacka vi, tar man vid som samfälla räfesta till så man eisen känner avlängen allt och ta som Paul skjuter upp eller just samman primär och sekundär det är gott hosskott och här också eisen norskiparna raje kan eisen komma vi nekon gå hosskotten till hur så vi kunde göra hatta nek bättre än vi gör det. Men och ta snurr hatta snurr som räfästningar också ja i vi skipar är akkurat det är snurr ösnum om räfästningar men look at that du snackar vi om att omstruktureringar så det ösnslä av räfästning. Men så snackade ösnä om armslångtarprincip och om EU-skipa lagregler. Men halta tid att alltså hur så kan man göra praxis via männa såna lagregler, EU-skipa lagregler. Nu i Danmark visste till tjej i Miskai lagregler som medicinrai hej eller preteringsrai hej och så vidare. Hur kan vara akkurat nästa steg härifrån? Vi har brukt trutja timmar nu till att visa att troplögarna och att det är några ting som inte fungerar, så om vi väl vet att det är ting som fungerar, men vad kan vara en nästa steg så vi väljer affära allöjande till att få en rävfästning som är tjökningsskikt, en rävfästningsprocess som är tjökningsskikt. Och inte tillbildarlig. Ja, men det kjæler att du etterlyser en rationalitet som inte är av hesevert. Nästan allt det som vi gör är nästan väckna akkurat natur och lutsender blandat vid irrationalitet. Och det tog vi om det kvitt och klägene och här i Genscher ju som förbötare och massor av eime och allt möjligt. Så det är nästan omöjligt att komma kvitt upp. Och så det liksom det här vid det och då jag har sagt det att säga att det alltid är stövande tjåkon här i förrjon sammantaget också gå. Inte tog jag att vi har sån gå regelverk. Men jag alltid tog jag vi har sån en dejlig social kontroll. Ja, vi passar på för en annan. Och det är också sensitiv. Som du säger här, hvis onker och det syndalighet är att vi utsökna och har gått i sjukhusväxten till det rena ånke. Jag för exempel en kona i socialväxten ringde till mig nu en dag och säger Paul, alltså hon må konan, hon må komma och få rymlig kår sina syster tog. Och vad ska Paul, hvis du inte första så tar jag hem till min, så att de inte familj vi igen. Och det blev ju synder rört det vill jag säga. Det var en medarbetare i socialväxten. Och att se att och hade ett uttryck för en kvalitet som det akkurat samfälla, så kanske inte någon annan samfälla i här. Detta var inte för att missbruka dessa mekanismer i akkurat samfälla, men till en då är det bara ting i akkurat samfälla. Ja, vi är då passar så väl på en annan i verkligheten. Och vi har något... Alltså, vi pjövas ganska inte häva näka. Så är vi skiva karmar egentligen. Inte locka mig. Nej, okej, nej. Vi björs det kanske inte. Jag vet inte, alltså kanske ska man ha omkring karm. Ja. Alltså etiska lärregler är det för flera fel utom oss. Alltså man kan nästan ha lärregler om rättfästning innanför hälsoverket. Ska man göra för jag får det jungskikt. Det hjälper inte på att politikern blandar sig på. Nej, det gör det inte. Men jag håller det blir lösande friare. Det håller jag.
Men så flyttar han upp ibland inte bara ett annat sted till så där. Men jag har alltid blivit lösande friare att vi att avira ästen fackkläderna har alltid blivit lösande bättre. Och generellt har alltid ästen att det är också sorts allt i mitten folk ästen ut i systemen men det som ästen manglar till att man arbetar ganska mer samman på ett första och bara gairon och ästen facken. Så jag har inte en ordentlig färdig uppskrift på hur som jag gör det, men det må väl bara till det här var också överskipar regelsett om hur som man rävfester. Har tid på också lite rätt eller du kattan också nervös? Jag kommer ihåg som att hotar som på allt vad som att det så kallade sociala kapitaler. Ja. Han är ganska rymlig över Japan, men det tror inte garanti för att det förhåller fram. Alltså, det är något som kan komma färre. Ja. Det är vi har sociala kapital och sambindningar måste det. Så vi har några strukturer om man har östra den sociala kapitalen, säger du? Ja, det är alltid som helter så inte bundet till enstaka personer. Så det kan helt inte vara avhängigt av för att vara vakt och den utskrivning blir gå eller inte. Alltså det är några vi har ordentliga strukturer. Tusen tack för det. Och nu kommer Lilian. Ja. Ja, jeg har finnet til oppgave at enda dagen, og jeg vil takke deg som har vildt fyrlester, og en stor takk til deg, Kjell Møller Pedersen, for at du deltog og delte dine perspektiver med oss. Og så takk til deg som setter spørninger. Og jeg husker at jeg alltid at dette blir avhåverst og lærerøkt, men jeg husker at det som kommer frem ut av visrøysen, at dette er nei og tjekk. Og vannande av tid finnes jo uiplåster til å huske hvor gjør om hvordan vi skulle fære frem i en føreskående kontekst. Ja, jeg har alltid kjent noe annet, men takk for det.